Ja, kära vänner. Strålande tider, härliga tider, sa Tor Modén i sin roll som grosshandlare i pensionat paradiset. Det var på den tiden det begav sig. Nu är det andra tider. Nu beger det sig också. Men tillvaron beger sig söderut. Dit hän som det luktar vitriol. Där är varmt. Där ångest är den ledande känslan för individerna. Företrädesvis de individer som har levt sitt liv allt för mycket i analogi med sin egen vinstmaximering på andras bekostnad. Strålande tider helt enkelt. Ja, vad ska man säga? Det är fantastiskt. Ja, vi skriver den 13/12. Det är någon ljushögtid nu, tror jag. Det är Lucia. Ja, det är ny vecka. Nya veckor innebär måndagar. Och på måndagar, då firar vi en liten tillställning som vi kallar för måndagsmys. Ja, sanna mina ord, det här är fantastiskt. Vi har ju en del att prata om, det är inte sådär jättesmå saker som händer direkt och optiken drar ju på som man tror ju inte att det är möjligt. Det är fantastiskt, vilken dramaturgi, helt otroligt roligt faktiskt är det här och ni är fantastiska, absolut. Ni är så jävla bra och så jävla duktiga. Och när ni hjälps åt så att säga och stöttar varann i det här, då blir ju resultaten helt enormt bra. Det är fantastiskt att se utvecklingen. Det här går jättebra. Det här är naturligtvis inte till glädje för alla parter i det här döende svenska samhället. Och ja, det är de väl förunnat naturligtvis. Verkligheten är nu en gång vad den är och det måste bli som det ska med samhället om det ska överleva långsiktigt hållbart i alla fall. Och tack för allt ni gör. Tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Det behövs i de här tiderna och nu blir det massor med åka av. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ni utvecklas. Bara det är vad som är grunden för att samhället ska utvecklas. Tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och det går ju så mycket bättre nu. Det verkar som att algoritmerna har blivit lite annorlunda på något märkligt vis. Tänk hur det kan vara. Kanske man har planerat det här. Kan det vara så? Idag får vi se enormt många exempel på den här planeringen och hur det här ligger till. Naturligtvis är allting insmetat i en massa sarkasmer och ironier i torr utformning. Men det hör ju liksom till det här för det ska bli någorlunda uthärdligt i alla fall. Det är ju som det är med den saken annars. Ja, vi avslutade ju förra myset då i fredags med att tala om att Magdalena avsade sig det här lilla uppdraget i IMFs högsta rådgivande organ där. Och det var ju då på en vignett då från Svenskt Näringsliv som högst upp hade en bild på Dramaten som söker efter aktier och så vidare. Och det där var ju lite komiskt helt enkelt. Och det blir bara värre nu efterhand. Det blir allt mer uppenbart. Det är många, många saker som ska konvergera nu här. Och jag tror inte så många som är intresserade av bilden av verkligheten faktiskt har missat var någonstans det här kommer att landa. I amerikanska medier har man ju nu kommit fram till att George Soros är en ovanligt ful fisk. Och det är ju det att den här fula fisken, han är ju inom ramen för det moderna kriget så att säga. Det här kriget vi befinner oss i, så långt hänger ju amerikanska medier med då. Och då måste man också klara av då att säga, eller uttrycka då, vad,
vilka beståndsdelar är det här? Vad handlar det om egentligen för någonting? Och återigen det här, det handlar om informationshanteringen till 80%, handlar till 20% om ekonomi och det handlar om 5%, eller till 5% om den kinesiska militära verksamheten. Jag är säker på att ni kan det här. Och jag är säker på att ni kan bryta ner det där i vidare delar också. Och då blir det bara vad det blir. Och då blir det inget utrymme över för, ja, så att säga, de här som är mera begeistrade i vidlyftiga tolkningar eller analyser av vad det här egentligen kan bero på. Och vi har ju varit ganska ihärdiga med det här och sagt vad vi tycker i det. Och när SVT börjar skriva såna här saker som Sveriges beredskap är god och som inom citationstecken och sen inför nästa dödliga virus. Ja, då handlar det lite om bildningsnivån så tillvida, för det har ju sagts förut just i de, eller uttryckts med de orden. Och det var vår kära Per Albin Hansson som landsfadern där som började sin politiska karriär som bridgepartner till den gamla häradshövdingen Marcus Wallenberg. Det skulle man ju kunna tycka är lite speciellt ändå. Alltså hur det här så där tysta spelet och tysta kommunikationen fanns med som en ingrediens. Och de var ju ändå motståndare på pappret i alla fall då. Och då var det på den tiden så att det här uppmärksammades naturligtvis. Och en sån som Carl Gerd uppmärksammade det här också. Där finns den här Per Albins demma Groggy Vals heter den då. Och den är lite trevlig. Den tycker jag ni ska ta och lyssna på. Den är faktiskt ganska bra. Eller rätt sagt, den är väldigt bra som alla hans stycken är. Och han sa ju då att Sveriges beredskap är god. Och redan då var det ju på det på så sätt att de här försvarsbesluten, de hade ju på något vis en baktanket syfte och det var ju inte till någon ringa del att berika det militärindustriella komplexet och vid den tiden då till exempel Bofors då och de här SKF och Ericsson och ja, de gamla vanliga bolagen noga räknat. Ja, det har inte blivit bättre med åren om vi säger som så, men det är ju någonting som ni alla känner till vid det här laget. Och det börjar allt fler människor i det här landet att känna till. Och det börjar ju bli, som vi har sagt, det här är ju långt bortom pinsamt för, då, om vi ska kalla det för den alternativa rörelsen då, med hur pass mycket energi man lägger på att belysa de här grejerna för att skapa en historisk förståelse för att människor ska förstå var vi befinner oss just nu någonstans och varför utvecklingen ser ut som den gör och sen dra ut en tangent i någon riktning då i det här. Vad skulle det här kunna leda till exempel? Ja, det är ganska bra att tänka på nu vill jag påstå. Och beslut röjer den nordiska elkonflikten då där, vad man ska säga, det tog vi väl också upp senast här, men att Svenska Kraftnät som ansvarar för Sveriges elöverföringssystem vill få till undantag i regelverk som tillåter dem att göra något samma sak mot Danmark och Finland som de gjorde mot Norge då om läget skulle kräva det, och det är om behovet på hemmaplan är stort och det här är ju alltså en teater. Det här handlar om optiken, det här handlar om att få människor att förstå, det här är jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt och då är det ju så här också. Man kan ju liksom inte ha hur många stökiga ungar som helst i klassrummet, det går inte. Men man ska ha lite stök ändå, alltså folk faktiskt tror att det här är allvar på det viset alltså. De måste hålla uppmärksamheten. Så det måste finnas lite störande element kvar fortfarande. Men då är det nog bäst att göra som man faktiskt gjorde från gamla diktatorers sida. Man måste säga så här, den bästa oppositionen, den kontrollerar man själv helt enkelt. Så det är lite grann så man får tänka här nu. Och det är samma modus operandi, det är aldrig något annat. Så det är egentligen inte så där jättesvårt, det är rätt klart när man väl förstår det. Helt enkelt. Jaha, cyberattack och datastöld mot Volvo Cars då. Ja, att se Tarzan och hans lampa på en tandemcykel trampa. Det är ju en annan versrad från samma kände
låt- och vismakare där, eller kuplettmakare. Och ja, vår stockholmska Tarzan och morsan och farsan fått bil, det är klart det, ja just det. Förregnade på Fons och droppade på Pettersson, ja. Mm. Det är Volvo. Det är Volvo som kommer från Gammelsalens fabriker, som i sin tur bygger på SKF, jag rullar alltså. Ja, det självreglerande kullagret Sven Winkvist, som hade monopol på kullagertillverkning och försäljningen i hela nazi-okkuperade zonen. Men det är sossarna som har rötter i nazismen. Säger man då? Är det smart att säga så? Nej, det är inget smart. Det är helt hjärndött. Det är precis som att säga att det är regeringen i USA som ligger bakom 9/11. Det är så jävla hjärndött som man tror inte det är möjligt. Så dum i huvudet kan egentligen ingen vara. Men vad ska man göra då när folk är så dumma i huvudet? Ja, man får ta det delar. Man får ta det en tugga i taget. Om man vet att det är den djupa staten, ja då är det väl ingen idé att skylla på den politiska kulissen som ändå är kontrollerad av den djupa staten, just av den anledningen att de ska bära skuld vid behov. De är skuldbärare de också. Fast ur ett annat perspektiv. Ur en annan vinkel. Det är så det är. Och det måste man tänka på. Det är inte sossarnas nazistiska arv. Det fanns från alla partier. Det fanns från liberalerna. Det fanns från högern. Det fanns från bondeförbundet. Det var ingen skillnad. Då heller. Då heller alltså. Ja, så cyberattack och datastöld med mot Volvo Cars, aktien faller. Ja, att aktien faller, det tror väl fan det. Det är ju det här handlar om. Man vet var cancern sitter. Det vet man globalt också. Man har bara svårt just nu att ta så stora steg som vi skulle önska. Och det går inte heller av den anledningen. Det här handlar om folkbildning på ett globalt plan. Helt enkelt. Och vi kan ju hålla på lite som vi vill, som jag sagt många gånger här, för vi sitter i en lite annorlunda situation på så vis. Det finns inte så många länder som har då någon, en enda liksom sån här, ja, företagskonglomerat som har så många globala företag. Och kontrollerar då, om man tittar på delarna i det moderna kriget. Men hallå liksom. Jaha. Ja, men vad, där var naturresurserna, där var vapenindustrin, där var telekominfrastrukturen och så vidare. Ja, men hej. Åhå. Ja, bankerna. Maggan där alltså. Ja. Det var ingen signalvärde i det. Lilla exemplet. Nej. Men då så, då vet vi. Ja, men det är ju trevligt i alla fall, tycker jag. Och vad ska vi säga, näringslivet efter beskedet från S och M, alltså Socialdemokraterna och Moderaterna, då applåderar då Wallenberg och har en glad min, va? Och med på bilden finns ju då två stycken riktiga lirare, alltså det är Ulf Kristersson och det är Karl-Petter Thorvaldsson. Och man kan väl säga så här, om nu Karl-Petter är uppfostrad i fackföreningsrörelsens anda, det vill säga det här med Saltsjöbadsavtalen, men vad det som byggde upp det här jävla Saltsjöbaden med hotellen och så vidare. Och ja, vi har ju gått igenom det här med. Och det är ju som det är nu här, va. Man begrep redan på den tiden vad som var den billiga lösningen. Så här, det var att höja en sån som Karl-Petters lön, helt enkelt. Och då tyckte ju naturligtvis alla fackföreningsmedlemmar att de hade ju en stolt förkämpare som till och med kom till tals med kapitalet. Men kapitalet var så dumt så den hade aldrig förstått att man liksom skulle kontrollera det här, så att det kom aldrig fram någon som inte skulle, så att säga, ställa sig på knä för att bestickas, om man uttrycker sig lite fräckt. Ja. Ja, det är ju som det är helt enkelt. Och Kristerssons, ja, repertoar med det här adoptionscentrum och de här frågorna, det är ju lite grann vad det är, va? Han har ju en lång och gedigen karriär. Han har gjort ett, ja, så att säga, gediget hantverk i så mått i alla fall, och visat vad Stockholmsbyråkratin är för någonting och vad folkvalda politiker i allmänhet ägnar sig åt för någonting. Det är så att trots de rätt så flagranta övertrampen, skulle man väl
möjligen kunna säga, så blir han alltså partiledare. Vilket genidrag liksom. Om de skulle ha en moderat som de ville plocka fram skit på, då hade de ju tagit Kristersson. Ja, men varför gör hon inte parti? Hur kommer det här sig egentligen? Vad är anledningen att han hamnar där? Är det någon som på allvar tror att Carl Petter inte har saker som kommer komma upp? Ja, och då sitter de här och ser lite smånöjda ut med en flinande Wallenberg på bild då. Vilken bildsättning, fantastiskt. En opinionsbildningsmässigt geni. Eller ett opinionsbildningsmässigt strategiskt geni som ligger bakom den här bildsättningen. Det måste vara fantastiskt. De applåderar alltså den gemensamma viljan, och då kommer ju nästa pilsner i det här. Men de kanske skulle ju varit någon form av motpol i den här politiska kulissen, men de är inte ens i det längre då. De är ett och samma. Ja, men är det väldigt stor eller är det rent av enormt stor nytta med att gå och rösta då? Har man inte fått det klart för sig med det här, då vet inte jag riktigt hur vi ska göra här i Sverige. Vi får bända och bryta, gå runt granen och hålla på. Och det kommer vi få göra, helt säkert. Men nu börjar det bli allt mer klart. Är det någon som tror det spelar roll, skulle innebära någon förändring att rösta på Sverigedemokraterna, till exempel, som inte adresserar ett enda fall eller en enda omständighet i något kring det här? De är ju helt ute och cyklar liksom. Det finns alltså inte så mycket stolthet ens. Att de väljer att ställa sig upp och adressera någonting som jättestora delar av befolkningen faktiskt förstår medvetet eller undermedvetet. Det är ingen bra betyg. Det är inte det. Det är ett moraliskt underbetyg av episka proportioner. Det är det. Det är billigt. Billigt, billigt, billigt är vad det är. Men det här kommer vi tillbaka till. Tro inget annat. Jaha, skolministern om vinsterna i skolan. Helt plötsligt händer det. Den nytillträdda skolministern Lina Axelsson Kihlbom har gjort en fasansfull upptäckt alltså, och höjer rösten mot det svenska skolsystemet och mot vinstuttagen i skolorna. Den som driver skola i Sverige ska göra för att den brinner för barns utbildning, inte för att den brinner för pengar. Nämen, vilken upptäckt att de här aktiebolagen är enskilt vinstmaximerande och det ska vara dess främsta syfte. Det var väl konstigt. Mm. Och den här lagen, aktiebolagslagen. Jag berättade någon gång så här att någon som var med och författade den här lagen sa till mig då. Ja, se alltså. Sådana här lagar, de är till för att sådana som jag ska kunna tjäna en massa pengar. Jaha. Det säger du det, va? Kunde jag aldrig tänka mig. Ja, men i alla fall, nu har ju till exempel utbildningsministern eller skolministern kommit på det här. Det är fantastiskt. Eller hur? Att ingen, hon måste vara lite rapp i tanken, eftersom det är ju ingen annan som har sagt något. Det är lite grann som med försvarsindustrin där. Att, menar, om man får välja någonstans där som företagare då, som håller på inom militärindustriella komplexet, kan man konstatera att till syvende och sist handlar det om överlevnad. Då gäller ju då den enskilda vinstmaximeringen före då, vad ska man säga, den själva nyttan med den här produkten man säljer. Det blir ju dit hem det här kommer landa. Och att ha en enskilt vinstmaximerande part som tillverkare eller skapare av det som ska innebära strategisk och taktisk militär nytta för ett land eller samhälle. Det blir ju liksom någonting som går stick i stäv med varandra förr eller senare. Det är bara så. Och det kan liksom inte bli på något annat vis. Det måste luras. Men det är inte så att man tillverkar massa produkter med en, så att säga, uppsåtligt begränsad livslängd i alla andra sammanhang för att upprätthålla det här ekonomiska systemet. Och sen skulle man låta bli det till exempel i militära sammanhang. Nej, så är det inte. Det gör man inte.
Det är precis samma sak där. Och ingenting annat. Och nu måste man nästan vara brottsligt naiv. Om man inte ska inse att det här är faktiskt precis vad som gäller. Jaha, och Peter Hultqvist då, han är ju ett kärt ämne i de här sammanhangen. Och han har ju nu börjat uppträda i Olipoli då, den här sån här grön militärtröja som han hade man ute i skogen. Hade man väl inte den så ofta kanske, för då gällde väl fortfarande M90 eller till och med M59 tidigare och sådana här saker då. Och till och med 58 faktiskt, nära filthistorien, hade man på sig någon gång i ett tidigt stadium. Och ja, han är ju kanske inte den som har någon särskilt gedigen militär grund i det här. Och det är också en sån här pryl som man undrar hur fan det är tänkt egentligen. Många militärer då på den tiden, alltså 80- och 90-talet, de här tyckte det var ändå konstigt då. Till exempel med Sten Toljefors alltså. Och det var väl samma sak med hon, Kajsa Landerholm där då. Att, ja, det där var väl ändå liksom, det var ju mycket det här med kvinnliga officerare och såna här grejer. Alltså det där var ju, och det kan man väl säga, att då var det inget mycket mito bland de här kärringarna som sökte in, det kan man ju säga. Alltså de längtade efter lite mito-stämning här, skulle man snarare kunna säga, fast ett antal av dem som hamnade på en och annan bild då, sådär. Och det var ju högst frivilligt, alltså sånt där. Så det må man ju tycka vad man vill om det här, men det känns ju som att de här utspelen då, man ska säga, för så här, den politiska räkningen då, eller vad man ska säga, de synes ju ha varit att underminera den här idén om vad militär verksamhet skulle vara. Och det var naturligtvis en tanke med det, för det här blev ju sedermera någonting där en mustchef sitter och propagerar för mito och ÖB springer runt i Pride-tåget, trots att resten av jordens militärer faktiskt unisont framhåller vikten av att ha en opolitisk militär och att opolitiska sådana här instanser som rättssystem och polis och kyrka och utbildning och så vidare. Men nej, inte i Sverige. Vi är en särart i den delen. Och som sagt, det beror ju inte till någon liten del på att vi har det system vi har, och de som har skapat det här systemet finns ju på en adress närmare oss än vad många fortfarande kanske föreställer sig. Så. Och det kan man ju faktiskt ta till sig här i alla fall. Men Peter Hultqvist beklagar då att vi inte fick sälja några JAS-plan till Finland då. Men han betonar ändå en stark relation i det här. Och det kan man ju säga sådär att... Man kan väl säga någonstans att de här relationerna som bygger på affärsmässiga grunder, och affärsmässiga grunder, det är ju då alltså någon form av enskild vinstmaximering i grunden på det här. Och det är ju alltså inte svensk vinstmaximering som land betraktat. Det är ju alltså investorföretagens vinstmaximering det här är hänförligt till. Och det måste man ju komma ihåg här. Och att man ändå väljer att sätta en sån rubrik på Omni, det säger ju någonting också. Det säger någonting som innebär att det här är ett folkbildningsprojekt helt enkelt. De är liksom inte så hjärndöda så de inte begriper vad de skriver eller vilka opinionsbildningsmässiga effekter som skapas. Det här gör man med en väldigt stark och skarp avvägning. Bokstäver, stavningar, kommateringar, satsbyggnad och så vidare. Det här görs inte utan anledning. Så är det. Så när Hultqvist sitter i sin woolly-pooly där, och det är nästan ser ut som att han har fältskjorta under också, med, och så har han ett märke på armen. Det är ändå... Det ser ut som det gör. Och ja, efter Toljefors och Hultqvist nu då, så här, det är många militärer som tycker att det är ju lite så där helt enkelt. Det dumförklarar ju deras, så att säga, ja, yrkesbana och tjänstgöring och så här och så vidare. Det blir ju åt det hållet, och det skapar ju inte så där jättestor lojalitet på grund av det heller då. Och ja, det här är ju en gammal historia, och andra gamla historier som inte släpper är ju då det här med mordet på Olof Palme. Det är ju ett nationellt trauma, och det här kommer att äta sig i kapp. Var så säkra. Och den
osannolike mördaren och det här med Stig Engström. Och ja, vad är det här för någonting? Men det kommer i kapp. Det dyker upp figurer i skuggorna nu. Som tycker en massa saker. Som har varit med om en massa saker också. Men ändå inte pratar rakt ut. Hänger fast i gamla kulisser. Som vem som helst som kan någonting om framväxten av det militärindustriella komplexet och underrättelsekollektivet vet att när kalla kriget var inget så. Alltså. Det är ju konstigt det här. Vad hände egentligen? Vad gjorde Anna-Greta Leijon? Vad var det för någonting? Ebbe Carlsson. Varför smugglar man avlyssningsutrustning? Och hur fick man de här tjänstemännen från Säpo att ställa upp på det här liksom? Vem skulle de ha? Varför skulle de andra? Varför ringde hon inte bara och sa jag vill ha 10 pall på trappen här nu? Annars är ni arbetslösa allihopa. Nej, gjorde hon inte. Skicka ut bokhandlaren där, bokförläggaren. Med 2 Säpo-gubbar. Det här är konstiga grejer alltså. Det kryper i kapp. Det gör det. Helt jävla säkert. Ja. Och vad mer kryper i kapp då? Jo, man kan väl säga att det är ju tråkigt det här med den här covidiotin då och såna här saker och det här vaxpasset och så vidare. Och vi har ju sagt att det här är ett IQ-test och vi skiter i den här virologin eller vi lägger in aspekter på det, brukar vi säga sådär då. Ja, men så då. Och vad innebär det här då egentligen? Ja, det innebär att man sätter sig själv i ett register i alla fall. Och det lär ju inte vara något moralfilosofiskt prestandaregister av smickrande karaktär, det tror jag inte. Nej, det är nog snarare åt andra hållet va? Eller lite mera söderut liksom så, tror jag. Ja, det är den där vitriolgrejen igen alltså. Och ja, en cyberattack då mot brasilianska hälsodepartementet då, eller hälsoministeriet då. Och då innebär det att vaccinationsdatan försvann där. Och det är ju jävligt förargligt alltså. Då har man liksom både det sämsta av allting då. Man kan inte använda vaxpass och dessutom finns man i dumskalleregistret. Det är otur. Bara det, bara en sån sak. Ja, man vet ju inte. Det vet vi ju inte. Och ja, vi får väl se vad det här mynnar ut i. Och många är ju oroliga för det här med vad är egentligen de här medicinska effekterna av det här? Egentligen då? Ja, det kan man ju fråga sig. Och som sagt, nu är det fredag som Magdalena i fredags då. Och sen avslutar hon ju med då att säga att det här handlar om förtroendet för det svenska rättssystemet. Och hon har ju rekommenderat oss för, det här var ju ett lite mer indirekt sätt, men det var ju trevligt ändå. Och faktiskt, det är bra. Och sen avgick hon, och hon har väl sina faktiskt fördelar Magdalena i den delen. En av fördelarna är att hon säkert kan vara väldigt bestämd, och det tycker inte folk om sådär. Men det kan nog vara rätt bra. Men, och sen har hon ju en bra förmåga till i alla fall, hon har sin lojalitet va. Och den må ju vara riktad dit den är då så att säga. Och det kan ju vara lite tveksam i förhållande till vad som är det allmännas bästa egentligen. Men ja, man får ju ta det goda med det onda och glad för det lilla liksom. I vart fall. Så det är i alla fall bättre med en ärans skitstövel än bara en skitstövel, så är det också. Jaha, och en annan skitstövel, det är Agnes Wold. Och då kan man säga så att när hon har fått guldörat då, nu förefaller ju hon mest vara på örat, men det kanske inte hör till saken så mycket egentligen, för det är ju bara från druckna och barn man får höra sanningen, sägs det ju, men det sägs ju så mycket så här med talesätt, och vi får skriva det viktigaste målet om dagen är frukosten, och det kan ju alla som kan lite grann om kroppen då, eller ja, hur hormoner fungerar och såna här grejer, de kan ju faktiskt konstatera det. Jag vet inte om jag tror på så mycket egentligen, faktiskt, nej. Och 68 skivor bröd om dagen, inte heller något mycket. Eller bra sådär. Alltså. Och 68 skivor bröd till frukost verkar ju eljest sådär kanske. Jag vet inte. Ja, ja, men Agnes, hon är lysande då. Så att säga, eller på lysande. På lyset kanske då. Lite förtydligat då sådär. Och ja,
Agnes Wold, vinnaren av Guldöra, tycker tydligen inte det är så viktigt att hålla avståndet längre, så hon ställer upp en segerbild där med glasen i hand då. Och det kan man ju tycka är lite bra då, eller komiskt eller vad man nu ska kalla det för, ironiskt kanske. Det är ju i alla fall som det är då, då. Och ja, grattis Agnes, säger vi. Du kommer gå till historien som någonting annat du hade än vad du hade tänkt det. Tror jag i alla fall. Jag tror inte hon hade tänkt att det ska bli som det kommer att bli. Men det må ju vara som det är med den saken. Men den här överteatern hon drar till med, samtidigt, jag vet inte faktiskt. Det där är överdumt som fan. Jaha, och då har vi nästa lilla politiker till rakning, och det är då internationellt sett så tycker man ju då i The Times till exempel då att ja, det här med nazisthälsningarna och så vidare, och som sagt det här med nazisterna och den här verksamheten, det var ju någonting som var skapat långt tidigare, och det var ju ingen stor varumärkesfråga heller det här med att använda svastikan, även om ASEA hade sin och hade sin faktiskt samma tid som Adolf Hitler hela tiden, ända fram till 33 när Hitler fick makten, då man övergav sin och några immaterialrättsliga anspråk på den här figuren. Det reste man aldrig mot då nazistpartiet av någon anledning. Och möjligen kan ju det bero på att man till exempel ägde då aktier i moderbolaget IG Farben, som var då en jättestor del av den här apparaten som växte fram i Tyskland under 20- och 30-talet. Det kan ju bero lite på det. Men det behöver vi inte fördjupa oss mer i nu. Och det här har ju naturligtvis försökt att exploatera som att det här handlar om nazisterna och antinazisterna och så vidare. Men som sagt, det är två olika vingar på samma fågel det här handlar om alltså. Och man får inte vara så jävla dum i huvudet som man står och skriker att det är nazisterna eller det är antinazisterna och så vidare. Antingen finns den djupa staten och så finns den djupa staten inte alls. Det är bara så. Och det är inte svårare än så. Det måste man fatta vid det här laget. Och jag tror att de flesta faktiskt har förstått att det här träsket är lite speciellt. Och den här dagen är ju lite så anmärkningsvärd, ska jag säga också. För att det är ju ljusets högtid då någonstans, det här med Lucia, ljusets drottning då. Och det kan man väl nästan säga är lite speciellt när Riksrevisionen går ut då i Svenska Dagbladet och pratar om det här med ekobrottsmyndigheten. Och det måste man vara svensk för att inte förstå då. Vi kommer tillbaka till det här också. Att, när man är ekobrottsmyndigheten är ju vad det är, borde vara viktig för att bekämpa ekobrott. Men de gör ju liksom aldrig några stora tillslag. Det är inte liksom många stora finanshärvor och såna här grejer. Och att det är amerikanska myndigheter som påpekar då att, ja men hörrni, det är ju lite udda det här med att ja, de här penningtvätten med Swedbank och så här, det blir någonstans, då måste folk börja förstå liksom att fan, det verkar inte vara som ekobrottsmyndigheten är på hugget på jobbet då. Och har man då träffat på de här när man har bett dem göra någonting då, eller förundras över att de inte gör det de borde, det här, så kan man ju säga också, då blir man ju ganska snabbt klara med liksom att det här är ju någon jävla skojverksamhet, och att det inte uppdagats, det beror ju på att Riksrevisionen finns inblandad som tillsynsmyndighet över det här jävla spektaklet då. Riksrevisionen har ju då, ja, det, vi vet systrarna Enbom, vi vet pappan där och så vidare och så vidare, all oändlighet. De gör ju inte heller några sådana här stora fångster då, om vi uttrycker dem som så då, då. Man missar att Sida inte har bokföring, och man konstaterar att UD har visst inte heller så mycket bokföring i de sammanhangen, och då är det kickbacks och så är det mutor och så vidare. Det är ju liksom som en tsunami som aldrig tar slut, va? Det är liksom hela systemet. Och då får man väl nästan säga så här då, att om en sån här solig dag, eller på sig, men när det kommer hon vitklädd med ljus i hår dyker upp här då, och då får vi nästan tänka oss, det är ju lite komiskt då, och när man säger då att ekobrottsmyndigheten är ju liksom, ja, nedläggningsfärdig, den måste göras om totalt, säger man från Riksrevisionens sida alltså. Ja, då är det ju lite som det är med det här, och då kan man ju inte gärna tro att det har haft något annat syfte än att vara just som det har varit. Då får man ju vara helt dum i huvudet. Man glömmer ju inte all fundamenta när man tillsätter en sån här skapelse.
Och människor med befogenheter att granska och kritisera den här verksamheten. Ja, men det finns ju inte så. Det finns ju ett tillsynsorgan och det är Riksrevisionen. Och de har inte gjort sitt jobb och därför har alla de här andra myndigheterna kunnat hålla på som de gör. Så är det ju. Men det är liksom ingen slump att den här Enbom-revisorn då, högst upp, får döttrar som har att göra med Maxwell. Som har att göra med Thulehuset och Hambro. Det blir ingen tillfällighet. Det kunde inte ens ha blivit något annat. Det måste städas i rätt ända. Tillsynen för tillsynen måste ju vara schysst. Annars blir ju inte, då blir det ju ingenting av det här. Då är ju resten sönderkorrumperad på nolltid. Fisken ruttnar från huvudet. Kom ihåg det nu. Det här är inte svårt. Det här är lätt. Vad som inte är lätt, det är att förstå varför så många har så svårt att förstå det lätta. Man får nära nog känslan av att det bygger på liksom känslogrundande värderingar som kanske inte är riktigt så allmängiltigt nyttiga som läpparnas bekännelse vill göra gällande. Det blir ju lite så, det blir snabbt så. Och det blir allt snabbare så i det här. Det går inte i det här systemet att tro på läpparnas bekännelse bara. Det måste mätas vad som görs hela tiden. Ja, det är viktigt nu alltså. Jaha, Bollnäs kommun inför vaccinkrav i nyanställningar inom vård och omsorg. Och det kan man ju säga, ja, men ja, undantaget görs om den arbetssökande på grund av funktionsnedsättning eller religiösa skäl inte kan eller vill vaccinera sig, skriver kommunen på sin hemsida. Och vad är det här för någonting? Det är folkbildning och ingenting annat. Det är ju inte så att kommunen är fullkomligt hjärndö och inte inser att det här ser ju helt idiotiskt ut. Det är tesakt liksom. Det är inget annat. Det är inget annat. De är inte så efterblivna så de inte fattar att det där ser tvärdumt ut. Men tyvärr, vår arbetsuppgift, vår potatis eller vår elefant, den är stor. Den är tung. Den gör bussar i munnen. Mm. Det är bara att tugga och tugga och tugga för oss också. Mala och mala och mala. Varv på varv på varv på varv. Och vi får hjälp utifrån. På ett sätt som aldrig någonsin har varit så bra och så starkt under människans historia. Och då är det tur att vi är kärnan. För annars hade det inte blivit lika bra. Så är det också. Jaha, ja, vad ska man säga? Det här med Havanna-syndromet alltså. Det är lite konstigt. Och ja, nu stämmer någon som har haft Havanna-syndromet, en diplomat. Alltså han stämmer utrikesdepartementet och Blinken. Och tycker att det är diskriminering. Och vem vet alltså? Kan det vara ett Sassman-fönster? Som det här med Hillary Clinton, Russiagate, Seth Rich, WikiLeaks och så vidare. Barack Obama, Joe Biden och så vidare och så vidare. Kan det vara så? Ja. Allt handlar om optiken. Allt handlar om att kratta manegen inför vad som komma skall. Den information som måste tas emot och ge opinionsbildningsmässiga effekter i en önskvärd riktning. Så är det. Ja, endast två svenska städer kvar i striden om batterifabriken och det är nog inte alls planerat och en bildsättning där man får nästan känslan av att Olof Palme har funnits med i tankarna.
bakom det här i konstig ljussättning, alltså förstärker de dragen just konstigt. Varför gör man så liksom? Mm. Beskedet väntas komma i februari eller mars. Kan det vara planerat allt det här? Kan det vara så till exempel att de här byggnationerna som har gjorts i Sundsvall, alltså påfarten E14, faktiskt har planerats med ett syfte och en viss funktionsmässighet? Det är ju trots allt, varför säger man det? Varför har E14 blivit en strategiskt avgörande punkt för Sverige? Ja, givetvis har det med kraftleveranser att göra och inte minst med till datahallar då. Det är liksom inte den minsta delen i det där. Men E14 ligger ju alldeles bredvid, och det är transporterna till Trondheim vi tänker på där då naturligtvis. Och så går järnvägen där också, då går vi faktiskt bredvid där. Och sen går den här fibern också, Atlantkabeln går ju där också, ja. Mm. Och på några ställen är det riktigt smalt där då, med att dra ett streck över alla fyra de här då. Jaha, vilken konstig getingmidja. Mm. Om man nu ska motverka den djupa staten, ja, skiter man i sådana detaljer då? För den djupa staten har inte skitit i de detaljerna, kan jag upplysa om. Inte ens nära. Vilket också syns med all önskvärd tydlighet den gångna helgen. Det tror jag ingen har missat. Som sagt, två städer kvar i striden om batterifabriken. Frågan är om det faktiskt handlar om en batterifabrik egentligen. Eller kanske handlar om något annat. Kan det vara så? Ja, vi får se. Vi får se. Jaha, hundratals demonstranter i alla fall då, på tal om Sundsvall, lockades till torget när Greta Thunberg kom på besök då under fredagen. Och det var ju lite sådär skojsigt. Och polisen hade ju så att säga inga stora corona eller covid-19-fobier eller sådär just vid det tillfället i alla fall. Så det syntes ingenting av det egentligen. Faktiskt. Mm. Det var konstigt. Verkligen konstigt. Vad kan det bero på? Och jag vet inte, vi får väl nästan, ja, så att säga, undra om de har börjat fatta något här, eller kan det vara så? Som sagt, kan inte ha för mycket bus i ungar i klassrummet, alltså då är det ingen, kommer vi ingen vart, alltså. Utan det som mäts i det här nu, alltså, det är att vilka effekter får vi, folkbildningseffekter alltså. Det är det handlar om återkommande. Och då måste ju så att säga det här med dissonansen eller störningen eller då interferenserna och det här, det måste ju hållas på nivåer som inte ger, förstår, motverkande effekt. Och det måste man tänka på nu här. Och det blir mer och mer accentuerat efterhand som utvecklingen går framåt nu. Det blir liksom, en del grejer ter sig helt fullkomligt störtlöjliga som händer nu. Och man kan ju tycka att det här är också en sån sak, men det kan ju vara liksom värt att beakta då faktiskt. Det kan ju vara så att Greta helt plötsligt börjar föra fram poänger värda att tänka lite på också. Mm. Och vända engagemanget för... ja, de kanske rätta sakerna till att bli frågor för de här som kanske springer med Greta av andra anledningar. Kan det vara så? Mm. Det kan man tänka sig faktiskt. Det kan vara någon som har planerat det så faktiskt. Det är ju ingen dum idé, alltså det är ett rätt smart sätt att göra det på. Och om Greta till exempel har en massa synpunkter på skogsvården och sådana här grejer, och det finns faktiskt skogsbolag som inte beter sig sådär allt genom schysst i alla delar, och det här med att skövla i Centraleuropa och så vidare. Ja, det där är inte sådär jättehundra. IKEA till exempel, nu har ju hållit på en del. Är det där bra? Mm. Borde svenska företag få hålla på så? Och mutas av sig utomlands och så skövla skogar så hej vad det går. Mm, det är kanske en fråga som de här
klimat- eller miljörörelsen, säger det snällare, vi säger de miljöiserna, då runt Greta kanske faktiskt lätt att ta till sig. Då har man ju gett dem lite grann ett fönster att titta ut igenom och sen kanske de kan se resten och sen säga att den där var inte en viktig fråga för mig. Och fast det här är en viktig fråga för mig och den håller vi ju, är vi faktiskt eniga om, och så har man ju liksom gett dem en liten väg ur det där och på det viset alltså. Kan det vara smartare att göra så kanske? Kan det vara en bättre metod? Ja, det kan vara en bättre metod faktiskt, ja. Ja, så kan det vara. Ja, klart i alla fall att Finland köper amerikanska F-35 är en fullkomlig succéaffär. Det där, det är inga fel alls på det här planet och billigt är det också. Och det köper man alltså istället för svenska Gripen, och det vart ju klart då i lördags. Ordentligt offentligt alltså. Och i onsdags då förra veckan så gjorde ju Magdalena sin första utlandsresa som Sveriges nya statsminister. Det kommer bli en kort karriär här, så hon rappar på lite här. Hon träffade Finlands statsminister Sanna Marin då, som hade varit ute och festat på diskotek då med den här liran som sköt ju också på Solvalla där. Och han kom från Jordbro också förresten. Ja, och president Saul, det var inte så snyggt gjort av henne, men man kanske kan tänka sig att det var så av någon anledning, kan det ha varit det. Och att det kanske kommer fler saker om den här lilla Sannan. Och man vet ju inte helt enkelt. Man vet ju inte. Kan det vara så att det är spelat där också? Man kanske anser till exempel från de som bekämpar den djupa statens sida att det här liksom lilla klustret här uppe i Skandinavien, det är lite speciellt. Och man bör ha det under ganska sträng uppsyn, så inte den här typen av socialpsykologiska cancersvulser växer till sig igen alltså. Det kan man tänka sig att man har räknat ut. Det tror jag. Ja, hur som helst. Hon träffade alltså Niinistö och Sanna Marin då, och de talade bland annat om det skulle bli, bland annat om det som skulle bli Sveriges största vapenexport hittills för 100 miljarder svenska kronor, men den gick Saab miste om. Det kan man säga är föga förvånande när man har en födslologga med en tysk junkerbombare på. Då kanske man skulle vara lite, nu är det så i alla fall. Bara några dagar före beslutet publicerade den finska tidningen Iltalehti nyheten att Finland sannolikt köper amerikanska stridsflygplan istället då, och istället för Gripen. Och vad ska vi säga? Saab erbjöd sin senaste jaktplansversion, Gripen E, i 64 exemplar. Dessutom krydda Saab offerten med två övervakningsplan av typen Global Eye. Och man i dagens läge håller på med det, då får man fan vara rätt så investortrogen alltså. Det är ju, handlar ju om informationshantering, och jag är inte säker på att man ska lägga för mycket ägg i den korgen. Investorkorgen alltså. Jag tror inte det är en bra idé framgent alltså. Jaha. Och det är någonting som Finland faktiskt har tagit fasta på, eller rättare sagt som man har sagt till dem att ta fasta på. Jag tror inte att de har valt det där själva nämligen. Och det måste se ut som någonting fortfarande. Man måste ge människor en väg ut, och i alla fall det gäller ju de som faktiskt inte har begripit bättre. Så här, då får de faktiskt begripa det här i alla fall, och sen får de köra på det. Det måste bli så. Man kan liksom inte säga så här, nu är vi 32 stycken som har fattat det här och nu ska alla ni andra bli våra slavar för tid och evighet. Och sen ska vi tortera er på fredagarna bara för att tycker det är roligt också. Kanske ingen bra grej liksom, eller bra väg. Ja. Jaha, från i somras då, så tog vi upp att Christine Lagarde tyckte att det var ett väldigt viktigt möte i Antarktis i december, och det kan man väl säga. Det där med Antarktis, drottning Mauds land, operation Haiyamp med Admiral Byrd. Vad är det här för någonting? Vad är Annenerbe-projektet för någonting? Vad var det för någonting egentligen? Kostade det mycket pengar? Ja, men var kom de här pengarna? Vem var det som ville att satsa så mycket pengar på det där, och varför? Var det bara sån här knäppskallig romantik liksom? Att man hade okulta och lalalaga och idéer och preferenser och
syften. Men tänk om det moderna kriget var ett modernt krig då då? Hur såg liksom mindsetet ut på de som höll på med det där alltså? Och vem är det som har beskrivit det i efterhand? Ja, men de som har beskrivit det där i efterhand, det är ju de som är nu. Varför beskrev de det som var då, som de gjorde då, fram till nu? Inget syfte. Allas bästa. Nej, det tror inte jag. Det tror jag inte. Nej, det var nog inte så. Faktiskt. Spännande, spännande det där. Hur som helst. Och på tal om beskriva historien, vikingar stred på Nordens längsta försvarsanläggning, men det här kommer vi aldrig få någon annan att prata om i alla fall. Jo då, det får vi visst det. Det här med masspsykologin, hur man får folk att göra ditt och datt. Jag har pratat om den här serien, lilla serien på Netflix, 1863 års Schleswigska krig, och ja, man hade ju idéer om att Danavirke var en helt ointagbar fästning. Men man kan faktiskt säga så här, att när den tyska artillerielden föll tung över den försvarslinjen, då gick, eller åkte, nationalromantiken. Den åkte all världens väg söderut helt enkelt. Det blev så där helt enkelt. Och sen var det mera klart för industrialismen sådär. De här gamla idealen fick helt enkelt bli lite omoderna. Ja. Och ja, folkbildning på sitt sätt, fast inte så bra sort möjligen, kan man säga. Ha, ledare i Omni då säger till att ja, kungen måste säga nej till OS i Peking. Och det är väl lite sådär speciellt. Kungen ska ju naturligtvis vara väldigt politisk, trodde vi i alla fall, men det verkar ju som han inte är det riktigt. Och ja, Sydsvenskan skriver, låt inte gängen stjäla barns framtid, och så vidare och så vidare. Så här, Nobeldagen har fått Göteborgs-Postens P.J. Anders Linder att reflektera över litteraturens roll i svenska skolan. Han drar slutsatser att det behövs en omfattande restaurering av undervisningen i att läsa och skriva om framtida litteraturpristagare ska få en svensk publik. Låt inte läsningen bli en historisk parentes, skriver han också. Och Aftonbladets Ingvar Persson är tveksam till om den svenska kungen ska tillåtas att själv åka till OS i Peking. Sverige måste följa det amerikanska exemplet och genomföra en diplomatisk bojkott av spelen, säger han. Ja, nu måste man väl snart börja ana oråd här. Eller rättare sagt inse att det här är på väg någonstans, alltså sammantaget. Och vad kan det vara på väg åt för håll? Ja, det rullar lite lutar naturligtvis. Det vet ju ni. Och ja, biskop sa att jultomten var fake, till exempel. Kyrka ber om ursäkt. Och här kan man väl säga att det kan man ju travestera lite då, Karl Gerhard igen då, med så var det med det lilla helgonet. För det här helgonet, jultomten, hette Sankt Nikolaus, och han, ja, sattes till då för man skulle vara lite snäll mot varandra och ge varandra saker och sådär. Ja, han var väl konsumtionshysteriker han också egentligen, nej. Men lite åt det hållet, eller för Athanasius, han var ju alltså samtidigt med Konstantin där. Och företrädesvis var efter synoden i Nicea i 325 efter Kristus. Och det är väl kanske en av de största religiösa skojarna i människans historia. En maktspelare av rang alltså. Han grävde ner massor med evangelier som gjorde att kvinnor på något vis fanns med i ekvationen och så vidare. Det, ja, en riktig jävla lirare alltså. Och det är naturligtvis så att håller du könen isär, så att säga, åtskilda, och får dem att polarisera mot varandra. Ja, det är den största indelningen man kan göra. Det är på hälften alltså. Så. Man börjar väl där antar jag då. Om man inte är helt körd i pallet. Ja, och sen har vi sett hur det har gått med det här. Och därför ska man bli misstänksam alltså, när genusdebatten dyker upp och så vidare. Utan att adressera var det här egentligen kommer ifrån. Och vad det har sina grunder i för något. Det aktar man sig för. Av någon anledning. Inte konstigt. Är det inte konstigt? Ja, men man kanske inte förstår det. Vem vet. Jaha, miljarder till Afghanistan ska lindra akut hungersnöd, och det är väl så här då, på den falska solidaritetens altare, den här gamla vanliga drapan som Torsten Nordin
lämnade i slutet på sina memoarer. Alltså det svenska folket, det är dömt att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Ja, det är ett altare alltså som väntar på en upptäckt för den svenska befolkningen just nu. Det är spantat och klart helt enkelt. Och Afghanistan ska få ett ekonomiskt bistånd på 280 miljoner dollar, ungefär 2,5 miljard kronor för att hjälpa landet med akuta förnödenheter. Finansieringen sker via Världsbankens återuppbyggnadsfond ARTF, skriver TT. Drygt hälften av landets befolkning står inför en hungersnöd i vinter då. Efter talibanernas maktövertagande har den ekonomiska krisen förvärrats, bland annat på grund av torka och frusna valutareserver. Okej. Ja, ja. Man kan ju lägga till lite där, men vi låter det vara så länge då. Mm. Tidigare i veckan kom 15 EU-länder överens om att ta emot totalt 40 000 kvotflyktingar från Afghanistan. Jag tycker det är en imponerande solidaritetshandling, sa EUs inrikeskommissionär Ylva Johansson i samband med beskedet. Ja, vad ska vi säga egentligen? Det är ju som det är här alltså. Och ja, godhetsapostlarna är ju som de är, och i ljuset av vad för typ av verksamhet som företagen i det här landet bedriver på det internationella planet, så blir de här orden från Torsten och Tina naturligtvis, de skär lite till och med i det här. Man kan konstatera att självbildsrevisionen är närmare än många tror. Helt enkelt. Jaha. 20 års fängelse för Benins oppositionsledare. Och det kan man ju faktiskt enkelt det här med vad det här med Benin verkar konstigt och så vidare. Man kanske kan göra en Blomqvist där. Kolla lite. Vad är det för någonting som finns där? Vad är maktstrukturen? Hur har förändringarna sett ut? Vilka krafter har verkat? Vilka har dragit nyttan av det här och så vidare? Ja, samma gamla grund är det ju. Som vanligt då alltid. Är inte det konstigt? Ett mönster som går igen med andra ord. Men det är inte satt i system alltså. Utan varje sån här händelse är separat på något vis liksom. Ja. Men det kan vara så. Jaha. Allvarliga konsekvenser om Ryssland invaderar Ukraina, och där kommer en Liz Truss då, som är Storbritanniens utrikesminister numera, och varnar, då blir det grejer. Ja, det kan man ju säga. Men hur blir det då om invånare i östra Ukraina även är ryska medborgare och den ukrainska armén anfaller de här ryska medborgarna som bor i Ukraina? Hur blir det egentligen? Ja, det här med annekteringen av Krim och så vidare, det är ju liksom lite intellektuellt överspelat. För det var ingen annektering av Krim, för de hyrde den ytan de har där då. Ja, så. Och sen var det inte mer med det. Och de hade betalat hyran för länge sedan också, framåt. Så det var heller ingenting att diskutera. Nej, det är konstigt. Men det här med Ukraina, det verkar gå igen. Det verkar växa. Eskalera. Det verkar ha sikte på någonting som det ska utmynna i eller mynna ut i. Ja, vem vet vad det kan bli. Vi tror det handlar om en del i Sverige i alla fall. Jaha, Svenonius är ju ett namn som brukar innebära att det försvinner en massa pengar för det allmänna. Och den här gången är väl inte annorlunda än de tidigare gångerna. Stockholms moralfilosofiska geni, finansregionrådet Irene Svenonius, skyller den senaste tidens testkaos och det låga antalet trippelvaccinerade på den korrumperade Folkhälsomyndigheten mer eller mindre. Ja, det må ju vara sant att Matti och det här gänget Engel och de här som ingår i de där kretsarna möjligen kanske inte är jordens mest moralfilosofiska människor. Alltså. Men det ska man göra klart för sig att Svenonius, hon är en fullkomlig särklass och därför får hon skylta i de här sammanhangen givetvis. Och i Ekots lördagsintervju så sa hon då att regionen har begärt en tydlig tidslinje från myndigheten, men att framförhållningen har varit dålig. Det tar ju en stund att bygga upp en så omfattande Stockholmsbyråkratisk testkapacitet som vi behöver i en stor region som Stockholm, säger hon då. Så här har hon snart det med Stockholmsbyråkrat, så bara, ja, byråkratisk testkapacitet.
kapacitet. Men det var ju Stockholmsbyråkrater givetvis då. I Stockholm har 58% av invånarna över 65 fått en påfyllnadsdos. Medan siffran nationellt är 62% för att skala upp vaccineringarna, nämner Svenonius bland annat en ny vaccincentral som öppnas på Älvsjömässan, ungefär som den förra då som ingen använde. Ja. Nästa vecka där målsättningen är 100 000 vaccinationer i veckan. Vi är förvånade och tycker att de borde bygga en som gör 2 miljoner i veckan istället. Det verkar mycket bättre. Sådär. Mm. Så det blir lite tydlig optik istället i de här sammanhanget. Men Svenonius kommer tillbaka naturligtvis under det här myset. Det är ju lite så. Det ska liksom göras klart vilka är vilka fåglar. Och vad gör de för någonting? Och varför flyger de på det här konstiga viset för? Och så vidare. Det handlar om optiken, det handlar om att skapa en bild som människor kan referera till och sen koppla sig vidare. Lite grann som Greta där, alltså. Det var ett Greta-fönster på det här. Alltså. Greta pratar om några saker som hon inte brukar prata om, som alla människor egentligen kunde sympatisera med i alla fall då. Att vi skulle ha ett ansvarsfullt skogsbruk och sådana grejer. Det är ingen som, eller är det någon som vill att vi ska ha oansvarsfullt skogsbruk? Och alla som var där tyckte nog det var ganska bra det där ju. Ja. Och de behöver ju inte släppa hela identiteten då. De bara hänger med på det som den delen som är rätt kanske. Mm. Och allvarligt talat alltså. Jag kan inte se mig själv få med mig de människorna på något särskilt enkelt vis alltså. Nej, jag håller med en prosa som inte passar helt enkelt. Mm. Man får göra på det sätt som står till buds helt enkelt. Ja, var och en måste dra sitt strå till den här gemensamma stacken. Så ökar skyddet mot omikron med den tredje dosen, säger man då här om dagen då i förrgår. Och ja, på tal om exponeringen av den svenska falska solidaritetens altare naturligtvis, för det tog ju bara något dygn så hände någonting annat, att det faktiskt inte hjälpte så mycket, eller? Förargligt, lite motsägelsefullt, ja, ganska, lite grann, ja, sådär. Ja, och det blir ju mycket av den här jävla covid-19. Och ja, tvångsvaccinering är inte under några omständigheter okej, säger FNs högkommissarie för mänskliga rättigheter, Michelle Bachelet. Det rapporterar AFP. Länder som överväger att införa vaccintvång i kampen mot covid-19 måste respektera mänskliga rättigheter, sa hon på ett videomöte under onsdagen, och undersöka att tvångsvaccination inte är acceptabelt. Hon sa också att den som väljer att inte vaccinera sig inte ska riskera att straffas rättsligt. Och det här är ju lite luddigt på det viset alltså. Och samtidigt ska man ju ha, så att säga, klart först att den rättsliga bärkraften i Nürnberg samma dag som det framkommer vad egentligen det var för en typ av processer och vad de egentligen underlät att agera för, kommer ju innebära naturligtvis att själva legitimiteten för den här typen av verksamhet som bedrevs där då kommer ju att falla dramatiskt. Det måste man också förstå i det här. Och då måste man ha kontroll på de här kärnfunktionerna, alltså tillsynen över tillsynen, till exempel i Sveriges fall då. Riksrevisionen måste ju vara liksom någonting som gäller här. Det kan inte vara så att Ekobrottsmyndigheten gör precis som de vill hela tiden överallt. Jag menar, det kommer ju finnas så mycket folk som helst som är villiga att betala pengar till Ekobrottsmyndigheten, och med all säkerhet är det så att den här konstiga, dåliga, hemska, förfärliga chefen eller generaldirektören för Ekobrottsmyndigheten där, som fick alla medarbetarna emot sig när hon tillsattes. Det kanske säger mer än vad man tror först. Om vi säger som så. Man, med hänsyn taget till Riksrevisionens resultat som man redovisat idag, så förefaller det ju närmast förnedrande om man inte hade fått personalen emot sig. För det är de som har bedrivit verksamheten där. Som ligger till grund för Riksrevisionens uttalande idag. Man bör få dem emot sig alltså. Om man har någonting i pallet och tänker göra någonting vettigt. Så kan man säga.
Men vi kommer tillbaka till det, för det är liksom mer viktigt än man tror det här för att få stil på Stockholmsbyråkratin. Det är därför jag återkommer till det då. Och USA inför sanktioner mot Kina. Ja, skapar polisstat. Jag vet inte. USA inför sanktioner mot personer. Ja, nu ska jag inte säga att jag inte vet, men det säger jag ju alltid. Så det, och sen pratar en halvtimme, men i alla fall, nu gör vi så här. USA inför sanktioner mot personer och företag med kopplingar till Kina, Myanmar, Nordkorea och Bangladesh. Då är det någon som klarar en blomkvist där på det, så tror jag saken är avgjord så här. Och sanktionerna som backas upp av Kanada, Storbritannien, och de behövde inte ens skriva Nya Zeeland och ja, USA till exempel då. Det, eller, ja, ni hajar ungefär hur det är i draget då. Det amerikanska finansdepartementet lyfter bland annat fram situationen för den muslimska minoritetsgruppen uigurer i den kinesiska Xinjiang-provinsen. Nu ska vi se. Ett fåtal svenskar som på och så vidare, då, det känner ni nog till också. Massfängslandet av uigurer är en del av myndighetens ansträngningar för att skapa en polisstat i Xinjiang-provinsen. Provinsen, skriver departementet i uttalande. Ja, vem är det som har installerat det, på tal om den här polisstaten här som man tjatar om? Vem är det som har installerat de här övervakningssystemen till i Singapore till exempel? Sitter någon inom borgmästares råd någonstans? Eller det, finns det inget sånt heller någonstans? Nej. Det spelar någon roll. Kanske, kanske inte. Kan omvärlden upptäcka det här? Kan Kina upptäcka det här? Jag visste att de har sagt det där. Just det. Några har upptäckt i alla fall, de andra lyssnade inte då. Okej, vi så. Ja. Kinas ambassad i USAs huvudstad Washington fördömer sanktionerna. Och det är ju liksom, ja, det är full hand det här. Vad siktar de på och vad kommer det leda till? Ja, det får vi ju se. Australien ingriper inte, vi är inte part i målet när det gäller då Julian Assange utlämning till USA, och som vi har sagt tidigare, Julian Assange vittnesmål är ju naturligtvis väldigt viktigt och väldigt centralt i de här sammanhangen. Ja, och det är naturligtvis, finns redan vittnesmål i de här sammanhangen, givetvis, och det har man inte talat om. Så är det också, det finns ingen chans att man har gjort någonting som skulle fördärva utvecklingen som man avser att nå. Så är det också. Mm. Och som sagt, Julian Assange, han vet lite om Seth Rich, och Bill Binney, han kan lite om USB-minnen, och Hillary Clinton har väl haft en server eller två eller några stycken utanför systemet för att inte andra ska kunna se vad de håller på med, men det har andra sett i alla fall. Ja, just det. Och man har försökt gömma dokumentation i olika sammanhang genom att skapa nya arkiv som ska förvara dokument, till exempel från Barack Obamas tider, eller presidentkandidat, eller presidentskap. Och så vidare, och de här sådana som Judicial Watch och så vidare, de har legat på som röda rävar och ligger på som röda rävar, för det ska fram och mycket är fram och mycket är fortfarande oredovisat, och Durham, han håller på som han gör, och fönstren växer och växer och växer, och snart är de hela horisonten, karman har blivit allt i det här. Australien är alltså inte part i målet, och det är ju lite sådär, ja, som det är. Inför senat och kongress så kommer ingen kunna förneka vad som är sagts eller vad som har sagts. Så är det, och det här kommer att bli jättebra. Jaha, chipjätten TSMC kan bygga ny fabrik i Tyskland, och det här med att det är så bra med den här handeln, frihandeln. Frihandeln innebär ju i stora drag att man utlokaliserar produktion till platser där produktionskostnaderna är mycket lägre. Det handlar om vinstmaximering fortfarande. Det här handlar inte om att gynna
ett land på det sättet. Det finns noll lojalitet hos Investor mot Sverige i förhållande till deras lojalitet mot sitt eget vinstmaximeringsintresse. Det är fan dags att fatta det alltså. Det finns inget sånt där. Det är någon jävla romantisk grej som folk, åh, vi tror på kapitalismen. Vad då tro på kapitalismen? Ja, det har väl aldrig funnits någon sån där, som det här jävla teoribygget som kallas kapitalism liksom. Det här handlar om enskild nyttomaximering. Behöver inte hålla på och sätta ismnamn på saker och ting. Det blir bara fel, för det blir bara löjligt. Hur många vingar vi än sätter på den där fågeln, så är det fortfarande bara en vinge på en fågeljävel. Och de andra också. Fågeln tänker äta upp saker, punkt slut. Och de där får hjälpa att flaxa dit. I den mån man använder den ena eller andra vingen mer eller mindre. Jaha, så åt liksom. Jaha. Gaslarmet i Sundsvall avblåst. Det börjar naturligtvis läcka gas i det här Norions fabrik i Stockvik i Sundsvall. Och det blev så att säga lite luft, vittring i luften på det där. Och historien bakom det här företaget är naturligtvis rätt så speciell. Och det kanske man ska, vad vet jag, ta till sig lite grann, och det har ju att göra med den här regionen, det har att göra med de här gamla företagen igen då i vanlig ordning, och det är ju då Akzo Nobel och det här, och så är det Ljungaverk och så är det vanliga som står på liksom, och det går om och om och om igen, och är det en tillfällighet att det blir så här, tror du? Är det någon som vill säga något? Är det bara otur? Finns det inget annat? Rapportera om, finns det inget annat som kan hända ens? Jag vet inte. Ja. Ja, hur som helst, kanske allt slocknar nu i alla fall, därför att det finns en skadlig kod där på 25 stycken tecken, eller vad ska jag kalla det för då, som kan stänga hela internet. Jaha. Och annars har ingen haft kontroll över internet tidigare då, eller? Nej, men då så. Det skulle naturligtvis alla säkerhetstjänster gå med på att det där fanns. Säkert. Säkert. Minst 6 döda efter ett tak på ett Amazonlager rasat. Och det var just Amazon som var lite latcho tyckte vi. Men som sagt, Amazon är ett varumärke. Då numera dock har de inte hamnat i några rättsliga processer. Eller så att säga upphovsrättsliga processer. Eller immaterialrättsliga processer. Ändå liksom. Hur var det med den här Kreidler egentligen? Då var det minst en liv i luckan. Men det gick över, det gick över. Ja. Analyser. Enligt rubrikerna är det kalla kriget 2.0. Jaha. Ja. Bland annat USA och Australien tar till diplomatisk bojkott av vinter-OS. En kinesisk tennisstjärna som i västerländska medier beskrivs som försvunnen, och Ryssland mobiliserar trupper vid ukrainska gränsen. Ja, enligt nyhetsbrikerna lätt att tro att vi egentligen befinner oss på 1980-talet, skriver australiska ABC's Stan Grant i en analys. Det var tänkt att vara tiden för världsledande USA då globaliseringen och demokratin skulle spridas över världen. Ja, för de som inte har fattat vad globalisering är för någonting, så här, det är alltså vinstmaximering för jättestora företag, det är vad det är för någonting. Det har ingenting att göra med någonting annat och någonting av godo för befolkningen. Så är det inte liksom. De kommer inte gå dit där de får betala mest. Så är det också liksom. Och ju mindre de kan betala, desto mer benägna blir de att komma dit också. Så. Runt om i världen gryr nationalism och auktoritära ledare får makten på allt fler håll. Häpnadsväckande nog alltså, på allt fler håll. Något som forskare menar dessutom har eldats på av coronapandemin. Så där. Ja, och... Så snart är pandemin då någon form av angelägenhet skapat av länder alltså. Mycket märkligt, ja. Samtidigt har digitala demokratitoppmötet som Joe Biden arrangerat mötts av skarp kritik. Inte minst då många menar att USA är mer splittrat än någonsin. Ja, det kan man ju säga, och det är ju på goda grunder, och så måste det naturligtvis bli då när man ska exponera vad det är för typ av verksamhet som har försiggått här egentligen i USA. Det måste ju bli så.
Och de som håller fast vid det här, och det kan man ju säga, så amerikanerna har en kanske ingen lätt situation på så vis. Vi har ju lättare med Greta till exempel, kan ju åka upp till Sundsvall och ställa sig på torget, och det är klart att ingen kommer att avbryta henne. Det här är ju någonting som i folkbildningstecken så, alltså det här, hon ger sig på skogsbolagen som håller på med dålig skogsvård då i det här. Ja, och det är väl inget konstigt, och det kommer ju skogsbolagen också hålla med om, att det där är ju inget bra alltså. Du får ju, avarterna måste ju bort, och sen är det ju egentligen inte mer med det liksom. Det ska vara schysst liksom. Ja, så det är inte konstigt än så. Men i USA har man liksom inte riktigt, där har man ju mycket, det är mycket peka finger. Alltså man vet ju liksom det här med AFA till exempel, det kommer Lantifa då. Det kommer ju dragande, de har ju tagit det här hur länge som helst alltså, om ett. Länge alltså. Vågs friska utspel mot mig där, de är ju liksom, det är ju noterade för 1000 år sedan alltså. Det här är ju ingenting som pågår nu, det är gjort för länge sedan alltså. Och att han inte har hjärna nog att liksom begripa det är möjligtvis om man trycker på honom ordentligt för han ska fortsätta då, men ja, samtidigt med den kommunikation som har varit då mellan då oss och honom då, så kan man väl nästan utläsa då att han, ja, det är så jävla trovärdigt att han spelar teater, så han tror faktiskt på vad han skriver alltså. Beklagligt alltså. Ja, men jaha, det är viktigt att uppmärksamma bristerna i den amerikanska demokratin, inte minst inför valet 2024. Nej, det är ju faktiskt helt sant. Inte minst då alltså. Man får nog börja tidigare faktiskt, helt enkelt. Ja. Och det håller ju på, naturligtvis. Och paniken stiger ju. Det blir ju inte bättre i takt med att tiden går nu. Det blir värre och värre och värre. Ja, hela tiden. Jaha, det är inte så planerat någonting, med andra ord. Allting bara händer. Det är ju för jävla otur alltså. Måste man ju säga. Tredje dosen till sjukhuspersonal kommer ta flera veckor då. Och det hjälper alltså inte att Svenonius tänker bygga på varenda jävla parkeringsplats i södra Stockholm då. Eller göra ett stort tält av hela Älvsjö kanske. Vad vet jag då. I opinionsbildningens och den masserade statistikens hopplösa helgedom står nu i alla fall scenen klar för att avtäcka den falska solidaritetens altare. Precis som vi sa tidigare då. Det här är ju direkt löjeväckande och ingenting annat. Men tyvärr så är det många som fortfarande har en idé om att det här är någonting annat än vad det faktiskt ser ut som, låter som, uttrycker sig så. Alltså, ja, men visst. Men jultomten fanns ju också där, och det är som sagt, det går ju att stämma. Sådär, så att det är ju bra. Ja. Norska regeringen tar halva notan för de rusande elpriserna, och det gör man inte i Sverige. Det kan man fråga sig, varför är det så för? Ja, kan det vara så att Sverige är någon form av kärna i den här verksamheten? Jag menar, det är väl trots allt så att de måste ju ha, i den här kraftförsörjningen måste ju finnas så en infrastruktur också som kommunicerar den här och grejer också. Men ja, finns det många sådana norska och finska och danska och andra i andra länder också då? Eller är det liksom samma gäng som sitter och kontrollerar allting överallt hela tiden? Ja, men ABB liksom. Ja, 150 länder kanske. Och Ericsson 180 länder. Och... men inte närområdet. Konstigt. De som de ändå skickar helt. De har inte lagt någon aspekt på det där, eller? Nej. Okej, då vet vi ju det då liksom. Och därför är det så att det finns inga korrumperade politiker i några andra länder överhuvudtaget då. Ja, grön och fossilfri vätgas är intressant för stora ångerföretag, och det är också sån här grej att Permascand och de här, alltså jättekonstigt alltså, ånger, det är inte så stort då, som det kanske låter då, för om det ens låter det, men vi såg det här komma för miljoner år sedan tror jag nästan. Ja, Permascand och just det här nämnda då Nouryon är inte bara de två största företagen i Ånge kommun. Båda har också grön vätgas i sin framtidsvision. Och man kan väl säga så här att kopplingarna till Investor är inte helt obetydliga. Och det här har ju suttit här i marken sedan 1800-talet. Så.
Det har inte varit så, på så många andra sätt liksom. Det är ordentligt. Det kallas inte för Indien och inget skäl alls, utan det är på goda grunder. Ja, byggs det en fabrik för grön vätgas i Ånge skulle det såklart vara intressant för oss, säger Peter Lundström, vd på Permascand. Och ja, som sagt, det lär ju vara nödvändigt att ta hem verksamheterna, och de verksamheter som inte har råd med det, de får väl helt enkelt göra någonting annat då. Det är ju inte mer än så. Det är frågan om vi ska ha ett samhälle eller inte ett samhälle. Så är det också. Vad ska vara drivkraften för samhället? Hur mycket vinstmaximering orkar ett samhälle med egentligen? Kanske folk ska börja fundera på den typen av frågor. Den typen av perspektiv. Vad är det som betyder någonting här? Socialdepartementet reagerar på uppgifterna om kränkningar och tystnadskultur på Systembolaget. Under Anitra Stens dagar så fanns ju det här med Vin och trädgård. Och den som har tänkt sig att det varit lite annorlunda så, nej, det var väl kanske inte så, utan man fick göra på lite annat sätt bara. Och vem är det som kollar? Riksrevision? Nej, men de hade inte varit så bra. Det var nu helt plötsligt var det ljus. Lucia, ja. Ljusbringar, ljusbärare. Ljusklädd i hår, ja. Ja. Men under Nitras dagar, då lägrade sig skuggorna över handlingar som inte skulle synas. Så var det också. Och så har det varit. Men nu kommer andra tider. Så kommer det inte förbli, helt enkelt. Jaha. Ohållbart för bönder med höga energipriset, värre nu än torksommaren 2018. Och ja, när folk måste börja förstå det här nu, de måste börja förstå att de faktiskt måste äta. Så. Och även om man äter sig aldrig så fet, så kan man fortfarande få bristsjukdomar. Och man får till och med lättare bristsjukdomar om man bara stoppar i sig sånt som man blir fet av. Det vill säga massor med kolhydrater och sen dåliga fetter också ovanpå det. Det blir perfekt. Det blir bra. Och så gärna mycket socker. Alltså det är ju det som är snabba kolhydrater. Alltså, så. Ja. När pojkars lek med fascismen spårar ur, har Martin Agord ryckt upp så här om hejlande ministrar och så vidare. Och jag vet inte, den är en lång drapa i och för sig, men han tar ju upp Lasse Vilks då och tycker det här med rondellhundar, men jag vet inte, Martin Agord, han är ingen imponerande typ så där de samtalar med honom på det viset, så jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Har han missat det här med Vilks och San Marino till exempel, och det här, den konstinstallation eller det konstverket då, som var i det här lilla landet där i, och krig med Sverige och San Marino. Men jag är inte säker på att Agord är riktigt så bildad i den delen, så han ser sammanhanget helt enkelt. För honom är nog bara Lars Vilks en sketen nasse liksom. Alltså jag tror inte Agord är på det planet ens att han fattar att nazismen var en kuliss för några andra. Bakomliggande finansiärer till exempel. Jag tror inte det. Men det kan ju vara som det är. Men det blir varken bättre eller sämre. Om det är det ena eller andra. Jaha, etiska rådet hölls utanför beslut om vaccinpass. Det är underligt. Ja, det kan man ju tycka då. Och ja, det är underligt, säger en professor som heter Göran Kolster då. Det här rör en massa etiska frågor. Därför borde man ha rådfrågat då det här rådet och statens medicinsetiska råd då inför det här införandet av vaccinpass. Och det är ju någonting som rådets medlemmar påpekar nu, alltså där saknas en etisk analys av åtgärden. Ja, vad konstigt att man glömde det. Ja. Det var ju konstigt. Kanske ännu konstigare då att ja, förutom att den här slumpen, dessutom de här etiska råden, de kände liksom, de upptäckte inte riktigt sådär på en gång att det blev ett sådär införande, eller var på gång, eller diskussionen försiggick, och det var inte så att de liksom
hörde av sig då till de här som skulle bestämma om det här. Och sa, nu, ni kanske ska tänka på det här. Chefen på haket liksom, han kom inte på det liksom. Att, men det här är ju för fan vår uppgift. Idioterna håller på att gå bort sig. Ja, nu, det liksom, nu tar vi tag i det. Nej, det gjorde han inte. Nej. Utan, när de kunde kanske ha ringt till Riksrevisionen och frågat, ska inte vi agera här nu? Kanske de kunde ha gett en råd i alla fall. Nu för din märker de ju ha bytt byxor eller bytt kostym i alla fall. Så pass. Mm. Det är lite märkligt. Men vi börjar se vidden av den här Stockholmsbyråkratin och djupet. Jag menar, hur fan kommer det sig att det här etiska rådet liksom, eller Statens medicinska råd, inte reagerat? Missar de att det här var på G eller? Mm. Det är ju det alltså. Mm. Men man kan ju säga så här. De kan ju inte missa det och låta bli också. Av det skälet att nu måste folk reagera. Då måste folk undra sig, men är inte ni jävla idioter som inte reagerar nu? Vem fan är det som ska se till att ni gör jobbet? Ja. Och är det så att de inte har reagerat och ingen säger till, då måste ju den tillsynsinstansen naturligtvis hänga sig upp i närmsta, ja, metaforiskt beskrivet, alltså i närmsta lyxstolpe eller så. Alltså. Så där kan man ju inte ha det. Det går inte alls alltså. Och där handlar om optiken, det handlar om att människor ska få klart för sig och så vidare och så vidare. Och, så vidare. Och vi har väl, ja, vad ska vi säga, stora frågor som kommer nu i en jävla uppsjö. En av de kanske största frågorna som kommer nu här till jul, det är att det finns ingen ajovis. Och det är viktigt. Sådär. Och ja, och leveranskedjorna är ju störda och sådär, så det blir ingen Janssons frestelse till jul alltså. Och beklagansvärt så hör man ju då i olika sammanhang då att det här är en stor fråga för folk. Och man tror ju, de skämtar ju, de sitter här och är spydiga och ironiska liksom. Det kan man bara glömma. Det är fullt allvar alltså. Det är fullt allvar. Fy fan, ingen ansjovis va? Till Jansson. Oj, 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 oj. Ja, jag vet inte. Men vad ska vi säga? Det är ju inte så illa på alla håll i alla fall, så kan vi säga, så det blir bra. Det blir bra. Och på spåret hade då någonting med latinska talesätt att göra. Senast nu i fredags, och det är ju lite spännande kanske. Och ja, det är mycket som pekar åt samma håll nu hela tiden. Och när man då från IMF sida, där just nu Magdalena Andersson avgick då från 10 länder och simulerar en cyberattack på det globala finansiella systemet, då kan man ju nästan ana, och det då ska hållas från Israel. Det är ju lite sådär kanske, vad ska vi säga, det står väl inte riktigt då om Sverige medverkar i det där lilla projektet. Och tittar man på flaggorna då, de här, då ser det nästan ut, ja, som att Sverige inte kanske medverkar så mycket. Och varför det är så då, det kan man ju möjligtvis fråga sig då, hur det kan komma sig. För eftersom Sverige har ett bolag då, eller Sverige har inte ett bolag alls, utan Investor har ett bolag som styr då telekominfrastrukturen i 184 länder, så kan man ju tänka sig annars att måste ju liksom vara någon form av central del i det här, eller? Kanske? Skulle det vara en bra idé? Är det rimligt att tro att det borde vara så? Ja, det är rimligt. Ja. Men det är inte så. Varför är det inte så då? Vad kan det bero på? Vad består det moderna kriget i princip till utslutande del av? Ja. Det kan bero på det alltså. Mm. Men, det vet man ju kanske inte helt säkert då i alla fall. Och sen har vi ju den där båten då som är ju lite speciell. Alltså brandbåten är nu alltså på plats i hamn, kajplats 605, då rapporterar våra korpar Hugin och Munin, som flyger runt i landet och tittar på saker så här. Dessvärre vet inte räddningspersonalen vad det är som brinner där under. Det är ju lite speciellt. Alltså riktigt vad som ligger där under vet vi inte, säger Per Nyqvist, ställföreträdande räddningsledare till Storgöteborg, till
SVT. Virket som transporteras i märks Setra. Setra Group är ett limträföretag med styrelsemedlemmar från bland annat Stora Enso och Prim då. Och det kan man ju säga gör ju saken solklar då. Den här Alamodi är ju århundradets marionett då för Investor och ja, vad ska vi säga? Udda, det har ju brunnit i många dagar. Det var jävla konstigt det där. Alltså. Och vi har ju en idé om att ja, man vill ju säga något med det här helt enkelt. Mm. Precis som E14 så anser man då att Göteborgs hamn, det här är från militär sida då, eller rättare sagt, det är det ju inte heller, men det gäller ju att skydda handeln då, egentligen. I grund och botten handlar det om pengarna, gubbars. Så ja, man har tre strategiska punkter i det här landet, alltså som man i militärt sätt ska försvara då, i händelse av ofred eller annan olägenhet. Så ja, då är det E14 då. Och E14 är ju så att säga en kombination av dels kraftförsörjningen via älven, Ljungan, och det är då den här fiberkabeln då som går bort till Trondheim, och sen har vi då järnvägen som går samma sträckning som E14 då. Det är ju fyra enheter i det här då. Och ja, järnväg, fiber, älv och vägbana då, kan vi säga. Mm. Och sen har vi Göteborgs hamn och så har vi Arlanda. Mm. Och nu går det inte norrut, går det inte att köra så mycket här nu, för det har ju trillat omkull en massa tåg hela tiden och några andra tåg som gick sönder också, så det går inte mycket trafik norrut alltså. Känns som att oturen är liksom ändå riktar sig mot någonting då. Och Stora Enso är ju som alla vet i finska staten och Investor då, fast vem som bestämmer i det sammanhanget, det behöver vi inte fråga om helt enkelt. Och det behöver inte i finska staten heller fråga någon om, för de vet vilken plats de har. Och att de inte köpte JAS-plan, det säger någonting också. Men det är därför Herr Hultqvist säger så här att det, ja, vi har en så bra relation. Jasså du Peter. Och det har du satt på en militärtröja, sitter och säger. Det är seriöst. Ja, alla tror på dig nu. Verkligen, verkligen, verkligen. Så. Ja. Men, ja, vad ska vi säga? Det är lite sådär. Vi tror att det här kan ha att göra med att man vill tala om en massa saker. Det här med till exempel att det här med, kan vi ha med kärnkraft att göra? Och vi kan väl säga så här att det är väldigt konstigt. Det här med 600 ton per 6000 liter, det ger en densitet då på 100 gram per kubikcentimeter. Och det är högre än osmium då, eller fyra gånger högt i alla fall. Och det är den högsta densitet som mänskligheten känner till då. Jaha, men kanske någon har tänkt till här. Kan det vara en omskrivning de här siffrorna? Alltså? Kan det handla om sprängkraft till exempel? Mm. By the way, alltså, kan man elda upp radioaktivt material? Sådär? Vad händer om man eldar egentligen? Det smäller inte, så mycket kan vi avslöja i alla fall. Nej, du måste upp i en brinnhastighet som är betydligt högre, så det går inte liksom. Du måste till massa energi för att få fart på det här, så det duger inte. Och ja, varför blir det så här egentligen? Vad vill man ha sagt? Om båten skulle liksom bli något kaos med den där, då blir det naturligtvis ut- och insegling i Göteborgs hamn, det blir någon form av problematik då. Och då, så det där måste vara, det måste någon ha tänkt på det här, det måste vara planerat på det viset. Det måste vara någonting med det här i så mått då. Ja, företagen som händelsen tar sikte på i alla fall helt given. Det är helt givet. Mm. Ja, men det är lite udda där. Det kan ni ju tänka på. Och så tänka vidare på. Men Arctic Sea är en intressant grej att tänka på också då. I det sammanhanget, det tror jag kan vara bra. Faktiskt, utan att veta faktiskt. Men det känns som att det måste komma snart alltså. Där, med Arctic Sea. Det kan inte liksom, det finns inte så mycket speltid kvar helt enkelt. Och sådana där manövrar, det händer inte bara. Det är någon som har tänkt en massa saker i det sammanhanget.
Rättegång väntar på Taylor Swift då. Hon har påstås ha kopierat en låttext då för, ja, eller 2014 då. Och nu blir hon naturligtvis stämd då av några tjejer då som har haft en liten band där och så på en rejäl hacka då, och det är immaterialrättslig optik naturligtvis. Hur länge ska det här gälla och vad och så vidare, är det rimligt det här uttag, den här typen av rättsliga grunder, är det verkligen det, har immaterialrätten egentligen inneburit mycket för det allmännas goda, det kan man säga att den har, fast åt vilket håll är egentligen frågan då. Ja, det kanske man får fundera lite på om man inte har gjort det. Det kan vara bra. Så där. Och ja, många saker är ju lite udda faktiskt. Och en udda sak, det är ju att man då i USA börjar tjata om att vi måste spendera mer pengar alltså för att få det här att gå runt. Jaha. Ja, det är en optik som heter duga. Det är ju en optik som heter duga. Och amerikanska medier kör nu då ganska hårt med det här med att amerikanerna måste börja förstå att de här skulderna, man kör ju då med sitt kreditkort då som exempel då. Och så lånar man för att betala av räkningarna på kreditkortet. Då får man mer skulder och mer ränta och så vidare. Så håller man på sig där och trocklar varenda avsnitt då på till exempel X22 då med det här. Och det måste till alltså. Det handlar om folkbildning. Det handlar inte om att peka ut någon som dessutom inte är ansvarig. Och det går inte att säga sådär med att 9-11 är riggat av regeringen. Det är inte riggat av någon jävla regering. Det är inte en chans liksom. Det är riggat av den djupa staten. Punkt. Ja. Det är som att säga det här med sossar och nazister. För fan inte sossar som ligger bakom det där. Det finns ju inte på en karta. De bestämde ingenting. Ingenting. Det var fortfarande samma delar i det moderna kriget. Olika omfattning bara. Det var så. Och ingen av de delarna bestämde politikerna över. Inte någon. Någonsin. Aldrig. Finns inte. Man kan ju ställa sig frågan. När kom Bo Jonsson Grip på idén med att han skulle ha kunga på tomten? I trädgården. Ja. Överståthållare. Trädgårdsmästare. Finland. Mm. Carl Johan de Lagardi. Jaha, det är ju naturligtvis lite speciellt då när de här röstar om det här skuldtaket i USA och en massa republikaner röstar för att det här ska bli lättare med enkel majoritet och grejer. Och sen bildsättningen med Donald Trump pekar på sådana här noshörningar då, rhinos, Republicans in name only. Det är ju lite speciellt och ja, de vill då rösta igenom det här förslaget då på juldagen. På juldagen så var det någonting annat, fast året var då 1913. Mm. Och folk hade åkt hem. Mm. Så är det. Det är ju lite speciellt faktiskt. Ja, vi får väl se vad det blir. Det kan bli jul att minnas. Det blir ändå, men det kan bli jättemycket att minnas faktiskt. Helt enkelt. Och säkerhetsstjärnan som inte gillar lösenord, BankID borde vara statligt, säger han. Och det är ju lite speciellt. Det svenska säkerhetsbolaget Yubico har tekniken för att göra världen lösenordsfri, men hjärnan bakom lösningen är inte helt säker på det här. En bra idé, inte nej. Utan en sak är jag säker på, och det är att BankID och Facebook och ett par andra aktörer har för mycket makt i förhållande till vad de levererar. Och nu kommer någonting som inte har skrivits i svenska medier i någon större utsträckning i alla fall. Och man kan ju säga att efternamnet är lite lustigt också på den här, alltså Ehrensvärd. Ja, det är ett namn i svensk historia som faktiskt går igen lite grann på lite olika, ja, så att säga, bogar. Ja, visst, men viss infrastruktur borde vara statlig, säger grundaren Jakob Ehrensvärd i en sällsynt intervju. Ja, hur är det här egentligen med de här ismerna på
de här kulisserna. Är det vingar på samma fågel, då är vi lurade då big time. Och så finns det någonting annat som bestämmer. Ja, i den delen. Ja, vem vet. Det kommer dit hän i alla fall. Tur och skicklighet gav i alla fall den otippade våldsegen för då den nya förbundskanslern i Tyskland, Olaf Scholz, och hans parti SPD. De hade en väl uttänkt plan för hur man skulle vinna höstens parlamentsval, men slumpen var också en avgörande faktor för valutgången. Och vi kan väl säga så här, med hänsyn taget till vad han har hållit på med som i olika borgmästarsammanhang och sådär, så kommer det här valfusket snart att dyka upp i samband med att det dyker upp i USA i en större utsträckning. Men det här ska alltså tajmas. Det här sker koordinerat mellan de här parterna som motverkar den djupa staten. Nasdaq täljer guld på flodvågen av listningar på First North, där lejonparten av vårt nytillskott utvecklas svagt. Samtidigt är börsoperatören själv, vars noteringssäljare har provision som granskar och godkänner varje entré på tillväxtlistan. Jag ser inget fundamentalt problem i det här, säger noteringschefen Adam Kostjal. Och jag vet väl inte om det är någon som tittar på de här mysen längre som inte fattar vem det är som kontrollerar Nasdaq. Så ja, det är uppenbart att det ska folk komma ihåg det här nu. Och sen har vi då en liten historia, det här med den här Staffan Hildebrandt, och det är naturligtvis någonting som har vetats om, då varit känt i de politiska leden. Och då undrar ju vän av ordning då, tystnaden i så fall då. Den här kärringen som, eller tjejen som fick sparken från Expressen. Alla hennes journalistkollegor som demonstrerade på gatan efteråt och ville att hon skulle få tillbaka jobbet och sa att då säger vi också upp oss. Ja, jo, visst, sådana fanns det inte. Nej, det var det som var så konstigt, att det inte fanns en enda. Nej. Det var ju märkligt. Hur kommer det sig egentligen? Vad var det för drivkrafter bakom det här? Var det då för, deras främsta drivkraft var att beskriva verkligheten och upplysa människor om hur det såg ut så bra som möjligt. Det var deras främsta drivkraft. Och ingen ställde upp för det här, eller hur? Nej. Eller hur fan är det egentligen? Mm. Ja, men jag tror att ni börjar haja det där ungefär. Det är nog många som har förstått det där ordentligt. Jaha, nya rön om det försvunna flygplanet, det här MH370. Det är ju lite speciellt där, och där finns det ju den här, vad ska vi säga? Ja, det finns ju en flygbas då i trakterna kring det där, skulle vi kunna säga. Diego Garcia, va? Och ja, är det så att det här är försvunnet på det sättet, då finns det ju liksom, man kan säga så här, har den där tagit vägen till Diego Garcia, då finns det tillgång också till telekrigföringsutrustning, alltså det finns telekrigföringskompetens inblandad i det här, och då kan de här amatörlirarna hålla på hur mycket de vill, alltså de kan få det där att se ut hur som helst efteråt, ungefär som de här hackinsatserna som äger rum då man lämnar ett avtryck som en och annans då. Så. Mm. Eller när man stjäl de här Arctic Sea S-300 huvudarna där. Mm. Och de har en uranisotop som är hänförlig till Ryssland eller för det Sovjetunionen. Mm. Man planterar alltså saker i det här. Och sen kontrollerar man dessutom utredningen. Då är det hyfsat vattentätt. Men det går inte nu. Det där kommer också att komma fram. Ingen fara helt enkelt. Ja, man hade en lång artikel i Aftonbladet om det här med en polis som vägrar att vaccinera sig. Och den där gav nog inget riktigt bra genomslag för den djupa staten, och det börjar väl bli så när det tvingas fram sånt i Aftonbladet, då har vi kommit till en vattendelare i det här. Och ja, Bidens inflationshantering sågas och partiet pressar Fed, och man kan väl säga så här att om den här omröstningen ska skötas eller göras då i anslutning till julafton, så måste man väl säga så här, då är det väl tjänstefel då av Donald Trump och republikanerna att inte se till att ha skaffat sig ett par demokrater som inte har gett sig till känna än.
Att Donald Trump nu röker ut de här rhinosarna, alltså noshörningarna. Då. Ja, det är ju som det. Men att han skulle vara så jävla dum i huvudet så han inte utrönt om det faktiskt inte finns en enda demokrat som tycker att det här är helt oseriöst. Som det hålls på nu med Joe Biden, Hillary Clinton, ja, Kamala Harris och så vidare. Men det är klart att det finns ju demokrater som är bra, som är värda sitt salt. Alla är ju inte kompletta idioter. Alltså det finns ju naiva människor som faktiskt tror på sagor och så också. Det är ju så. Och det är, alltså, och det är en sån sak. Alltså, folk måste ha rätt att tro på vilka tomtar och troll de vill, va? Antingen det är religion eller snus i politikers munnar eller inlägg i polisiära promemorier, för att travestera Palme då i det här. Det är, ja, vad ska vi säga? Nu är det i alla fall en oro inom det demokratiska partiet då, som tycker att det här är inte bra, alltså med det här, så att säga, stödköpen och räntehöjningar och såna här grejer. Alltså, de måste höja tidigare och så vidare. De kanske inte har hajat riktigt processen med pengar och så vidare. Nu är de ju, så att säga, många fler i USA än vi här i Sverige, så det blir ju liksom ett lite annat läge, så där. Även om man tjatar aldrig så mycket på, inom alternativa medier i USA, för att få rättsida på det här. Ja, och ja, landsbygden, den fixar elen och får inget för besväret. Jag vet inte om vi har sagt det för någon gång sådär, men ja, vem ska man anklaga för det? Fool me once liksom, men ja, 700 år är ju lite lång tid kanske, kan man tycka, så här, för att skylla på att man blir lurad liksom. Det borde man ju kunna resa upp, kan man tycka, men vad fan liksom. Och ja, vi har ungefär 4200 vindkraftverk i Sverige och planeras att byggas ytterligare 1100 fram till 2026 alltså. Och det lokala motståndet är stort, och för att få landsbygden med på skutan så försöker man locka med att en del av pengarna ska delas ut till lokala projekt. Detta är traditionellt bondfångeri, eller som Greta Thunberg säger, bla bla bla. Så här, det finns cirka 2000 vattenkraftverk i Sverige, och när de byggdes så utlovades ofta billig bygdekraft, och de som bodde i närheten skulle garanteras billig el från det lokala kraftverket då. Transportsträckan var ju kort. Det bildades också kommunala elbolag som skulle garantera kommunen invånare billig ström. Och vad blev det av det här då? Ja, vad blev det av det här då? Och på den vägen är det naturligtvis. Det här är ju liksom inte mycket att diskutera om, men det här börjar komma upp i alla fall. Och ojsan skojsan är i farten då, och sällan har så många sagt så lite om så mycket. Det var något litet politiskt möte på TV då, om, ja, vad ska vi säga, invandringen och så vidare. Och ja, ojsan skojsan, han försöker så gott han kan alltså. Men vad ska vi säga, det handlar ju om då att man, jag kan ta det så här. Jag skriver dessvärre det samtidens politiska tuffhetssignalerande i en resa mot en tillvaro där encelliga organismer som amöbor, toffeldjur och gästsvampar kommer att framstå som potentiella Nobelpristagare. Nu ska vi inte överskatta anseendet hos Nobelpristagare i det kommande, kära ojsan. Men ändå då. Ja. Ta bara den blocköverskridande förtjusningen i någonting så obehagligt som att ge polisen möjlighet att få avlyssna personer som inte är misstänkta för brott. Ja, ojsan skojsan, det har faktiskt inte varit så att det är inte polisen som lyssnar på det här. Det är telekombolagen, men det förstår du kanske inte riktigt sådär alltså, eller FRA då. Och, eller också om man lagt ut det på lite entreprenad, men det spelar ingen roll, det missbrukas i alla fall å det grövsta. Ja. Och det här måste finnas garanterat en viss rättssäkerhet. Alltså. Ja, vidare ojsan då. Politiska ovationer av det slaget har vi inte sett maken till sedan Fredrik Reinfeldt studsade upp och ner på läktaren i Berlin efter att Sverige hämtade upp ett 4-0 underläge mot Tyskland. Jag tycker det är starkt av ojsan att minnas sådana viktiga politiska händelser i alla fall. Vad mer finns att säga i avsnittet om brottsbekämpningen? Fler poliser dundrar centerpartisten, fler poliser av kristdemokraten, fler poliser av sverigedemokraten och miljöpartisten. Lika som bär följaktligen, men det är inte hela världen.
världen, det skulle dock bli här. Sen var det dags för socialdemokraten Johansson och moderaten Forssell att inte låtsas höra experternas försiktiga påpekanden om skärpta straff nog inte är en universallösning. Vi skärper straffen, sa den ena. Straffen måste skärpas ännu mer, sa den andra. Hittills har det skett 44 mord med skjutvapen i Sverige, nästan ett i veckan. Med europeiska mått en mycket dyster statistik. Några storsagliga visioner eller originella förslag för att få bukt med leländet lyckas inte församlingen lagstiftare prestera ikväll. Inte den alltså. Kvällens mest klarsynna kriminalpolitiska analys stod sannolikt liberalen för. Det är jakten på pengar som får visa unga män att söka sig till gäng istället för att jobba på liberalernas riksdagskansli. Ja, och någon måste ju klä skott för den journalistiska enfalden. Det är ju så. Det är optiken. Det måste beskrivas. Det måste finnas åsner kvar att titta på. För att det ska bli referensvärden. På det som betyder någonting. Och ojsan skojsan. Han har inget roligt jobb. Alltså. Han kan inte garva hela tiden. Det är helt omöjligt. Men. Vi lider med honom lite snällt sådär i alla fall. Hyggligt. Jaha. Omstritt gruvbolag lämnar Grönland. Ja, vad ska vi säga? De verkar, ja, gruvbolaget Greenland Minerals lämnar Grönland sedan utvinning av uran förbjudits på ön. Det är ju liten rackare det där och det var ju den som Donald Trump ville köpa för övrigt av Danmark där. Och just det där var inte, men Thulebasen är ju känd då och så vidare med allt det där. Och sen finns det ju lite andra ledningar som rör sig hit och dit i de här sammanhangen. Kan man säga. Både bokstavligt och bildligt. Bolags omstridda gruvprojekt med stora internationella intressen stod i centrum vid maktskiftet på Grönland tidigare år. Beslutet att förbjuda utvinning av uran röstades med knapp majoritet igenom i det grönländska parlamentet för månad sedan. Nu meddelar Australien baserade gruvbolaget att man ger upp försöken att starta en kontroversiell gruva vid Kvanefjällde på Grönlands sydspets som tros rymma en av de största fyndigheterna i världen av sällsynta jordartsmetaller då. Och det här ger ju ett lite nytt perspektiv på rätt många saker och var man så att säga har närhet till för någonting i det här. Och ja, vad skulle ligga på Öland? Öland höll på att säga med Grönland och så vidare. Jaha. Ja, Greenland Minerals har funnits sedan 2007 på Grönland med målet att utvinna dubbelmineraler som används i elektronik. Då. Men i berget finns även uran som vid gruvdrift skulle bli en ofrånkomlig biprodukt. Då. Och det verkar ju tråkig historia. Så här. Och nya förbud innebär att max 100 gram uran får utvinnas per ton malm. Men Greenland Minerals uppskattar att det finns runt 300 gram uran per ton där man vill ha gruvan. Och till det här klarnar kring lagstiftning och effekten anser styrelsen för bolaget att det är vettigt och lägligt att söka nya möjligheter utanför Grönland. Och ja, det är ju som det är. Ett börsmeddelande tillägger bolaget att man även fortsättningsvis kommer att ha kontakt med det grönländska självstyret, alltså inte med Danmark då. Och bolagets kontroversiella gruvprojekt stod i centrum i nyvalet som hölls på tidigare år och på ön då. Och ja, vad ska vi säga? Det blir som det blir och det blir som det ska och det finns en tanke bakom det här. Alltid. Så är det också. Och det är ju lite glädjande att konstatera. En annan sak som är glädjande att konstatera det är att ja, Royal Dutch Shell, då, det här bolaget som kontrollerades av någonting som heter Hollandse Kaupman Bank. Det har helt enkelt bestämt sig för att ja, basera sig i London helt enkelt. City of London alltså. Mm. Så passande. Och där Hollandse Kaupman Bank ägdes av, kontrollerades av. Ja, det var det gamla vanliga. Det var inget annorlunda än med Prima om vi säger som så då. Och Al-Amoudi. Och ja, Tucker Carlson, han har mycket att säga om amerikanska krigsplaner mot Ryssland och sågar dem så hårt det bara går nu. Och det är ju lite bra faktiskt att han gör det, för det där är ingenting som amerikanerna har nytta av. Men de har däremot nytta av att förstå vilken situation de befinner sig i som en konsekvens av vad som har varit. Så är det också. Och det är folkbildning, det är folkbildning och det är folkbildning. Och så är det folkbildning igen. Ja, och
då kommer det då i morse, det verkar inte som vaccinerna skyddar så bra. Nej, det verkar det ju faktiskt vara. Men då undrar jag gärna av ordning, om de inte funkar då, de skyddar ingen bra då, som de har sagt att de hade gjort. Men vad gör de då för nytta och för vem då? Och vi ska se att det, vinstmaximering och den enskilda nyttan, den är inte så obetydlig som många faktiskt vill göra gällande som faktor för agerandet. Det behöver kanske inte alltid heller vara, liksom, behöver ens vara de här virologiska grejerna så mycket. Eller kanske räcker det med vanlig sketen girighet alltså. Kanske räcker det med folk inom statsförvaltning och såna här grejer. Att ha en drivkraft att vara någon, liksom, få bestämma över andra. Det är riktigt banala grejer alltså. Det behöver inte ens vara så komplicerat i en massa ekonomi inblandat i det där. Utan det kan vara liksom att, ja, jag får vara tuffaste tuppen i korridoren liksom. Ja, men vad bra. Ja, vi får väl se vilket som drar det längsta strået som motor och initiativkraft för människors agerande i det här systemet. Många kommer att bli förvånade över frånvaron av oförklarliga storheter. När det gäller Tucker Carlson och hans verksamhet så är det ju ett perfekt exempel, det här pedagogiska problemet vi står inför, när han blir uppsökt då av ett antal då alternativrörelseförespråkare då, som undrar hur det egentligen med 9-11, och han säger att han är astrött på de här jävla sagorna liksom. Och de säger att, ja men förnekar du att det är regeringen som ligger bakom det? Så har du, och han säger, det är ju helt idiotiskt påstående liksom. Ja, och liksom, och det är ju det. Det finns inget bevis för att det är någon i någon jävla regering som ligger bakom någonting. Är det någon som ligger bakom någonting i det här, så är det den som behöver kriget mot terrorismen. Ja, och den som behöver kriget mot terrorismen, det är den som är beroende av ekonomin och ekonomins system, utformning och så vidare. Ja, och det är den djupa staten i det här. Och det här, om det är bara, fattar man inte det där, då kan man ta fram den gamla mallen här, de här tre delarna av det moderna kriget och se vem fan kan det vara. Ja, det är de igen. Ja, just det, precis. Ja, det är de med telefonerna, alltid de liksom. Mm. Så. Och de här lirarna då tycker då, och det här är ett jävligt bra pedagogiskt exempel, för det framgår ju alldeles uppenbart liksom att han vet precis vad han snackar om, de fattar ingenting va. Ja, titta, de säger ju ingenting om det där och det där. Nej, just precis. Därför det går inte att bevisa att det är någon i regeringen. Och det är ingen i regeringen som ligger bakom. De har liksom inga mandat att göra såna här grejer. Det är bara så. Det är ungefär som att säga att George Soros. Nu säger man att George Soros är mannen bakom gardinen. Jaha, det är han ja. Och han är naturligtvis en omöjlig munsbit för precis alla underrättelsetjänster på hela jorden. Det är han som är the great nemesis liksom. Mm. Det vore inte alls så att liksom kineserna hade klarat att skicka dit ett litet mordkommando eller två. Nej, det hade de inte gjort. Nej, okej. Vad bra liksom. Fint. Ja. Det är så dumt som man tror inte det är sant. Och vad ska man säga? Det här måste tas i delar, och det kan ju bara gå på det viset, eftersom det här måste individen förstå. Man får inte hålla på och ställa den där typen av frågor och tro att man ska få några vettiga svar, för det går ju inte. Det här måste tas i delar, alltså man får fråga som man har förstånd till, och har man inte förstånd att ställa en fråga, då får man fan inget svar. Det är bara så här, men nej alltså, det där är ju bara helt idiotiskt. Du måste, säger du sådär att det är regeringen, måste du ju bevisa det. Du kan inte bara säga att byggnad 7 rasar liksom. Det duger väl inte. Ja, men vad då, tror du det var brand i papperskorgar eller? Ja, men papperskorgar eller inte liksom. Vad fan har ansvarsfrågan med sättet som det rasar och gör? Du pekar väl inte ut någon på det vis. Du blandar ju äpplen på öron hej vilt här alltså. Och det är ju som hans goda humör när han håller sig med. Det är ju föredömligt. Alltså jag har inte det tålamod. Jag blir otrevlig liksom. Och vederbörande fortsätter för att han är idiot för länge sedan alltså. Det där tålamodet är häpnadsväckande bra alltså. Och att det här kommer nu blir naturligtvis ett viktigt exempel på hur vi måste förhålla oss till det här.
Alltså det går inte att blanda på det viset. Bara för att byggnad 7 rasade så är inte det samma sak som det är en eller annan part som är skyldig. Då måste man också ha hela kedjan. Man kan se vilka som är nyttotagare och sen kan man använda det. Men det är ju liksom en väg i att ha argumenten för. Men det är fortfarande ingen bevisning på det sättet alltså, i sak. Du måste ju någonstans belägga vad man säger. I så mått då. Nu är det inte så att när det gäller 9-11 att det inte kommer komma fram. För det kommer att komma fram såklart. Men alltså just den här metoden att säga så här, men vi såg att det ena eller andra, flygplansfotogen kan inte smälta stålbalkar. Det är inte alls samma sak som att regeringen plockade ner det här. Alltså det är många saker till som måste till i så fall. Ja, och han förstår det mycket väl och det gör tyvärr inte alla andra riktigt ännu då sådär. Och det är väldigt dumt att anklaga den här styra regeringen då, för den är ju styrd av den djupa staten då. Och innan man vet ens vilka som ingår i den djupa staten, då kan man ju liksom inte säga det heller. Det blir liksom inte värt någonting, även om vi säger ju så också egentligen. Men alltså, annars kommer vi ingen vart. Liksom. I början får man ju... Det fanns tider då jag tyckte liksom att det är okej att säga Rothschild också. Vi kan ju liksom inte gå in... Jag började ju med Ivar Kryger, men det gick ju sådär. Alltså, och då var det ju jättesvårt att missa det här med Wallenberg. Så det var vi på banan från start, liksom, vad jag ska säga. Men ja... Det är ju lite sådär komiskt att se när de här då frihetskämparna är så in i helvete på bollen och inte begriper det själva. Det är liksom, de är så fel på bollen att man undrar om verkligen alltså. Ändå. Är det trovärdigt? Eller? Vad är det för någonting där? Ja, så det gäller att tänka till här nu alltså. Det är viktigt. Jaha. Och ja, vad ska man säga? När det gäller vårdpersonal som behandlas för trauman då liknar det här krigsskador, säger man nu då. Men vänta nu här. Och om då det här bygger på målsökande baserad statistik då, hela soppan. Vad lämnar det här då? Vem har ansvar för vad då? Om det nu är så att det här skapat posttraumatiska stresssyndrom på... Eller syndrom. På... massa människor. Vem har ansvaret för den här skiten alltså? Ja, för om vi då... Vi hittar inga sådana här virologiska grejer. Vi ponerar det bara, det är hypotetiskt alltså. Så har det ju fortfarande åstadkommit en massa dåliga saker. Och så är det en massa människor som har dött av olika... Ja. Felaktiga behandlingar och så vidare och så vidare. Och så vidare så här. Mm. Ja. Ja, vem ska ha ansvaret? Hur ska det där egentligen mätas ut och så vidare? Ja, för det måste ändå vara rättsligt välgrundat och så här alltså. Ja, det måste man tänka lite på tror jag. Det är inte bara så där. Jaha, vaccinskyddet mot lindrig sjukdom minskar bland vårdpersonal då efter 5 månader. Och det är ju tur det då att det här vaccinskyddet mot lindrig sjukdom inte gäller inte lindrig sjukdom utan svår sjukdom då. Eller? Ja, och ni förstår själva att när den här typen av nyheter förmedlas så är det någon som har tänkt någonting helt enkelt. Och när det gäller det här med en tugga i taget då, så säger en ny pamp på Facebook så här att om er demokrati inte kan tolerera då vad människor uttrycker så är jag inte säker på vad det är för typ av demokrati egentligen. Och det är ju kanske värt att tänka lite på i de här sammanhangen just nu. Och inte minst med hänsyn taget till då vad sa vi här egentligen om Facebook och de här YouTube i så mått då.
Ja. Man skulle kunna säga så här att om man sitter i ledningen på de bolagen skulle man ju, det har ju flaggats för att i början på nästa år kommer det ju någon form av alternativkanal, va, och det är ju lite sådär, ja, till och med SEC har gett sig på att granska den här, så den är mycket mycket allvarligt menad och så vidare så här. Ja, men för all del, det måste se ut så, det måste vara så optiken är skapad. Mm. Men när Recep Tayyip Erdogan samtidigt går ut och säger så här. Ja, de här sociala medierna alltså. De, ja, det är det huvudsakliga hotet mot demokrati. Och med den meningen får man nästan tro att han menar liksom vad folk tror i demokrati i alla fall. Som inte är demokrati, men det spelar ingen roll liksom. För nu har det varit så att det har varit mycket, ja, så där restriktioner, mycket avstängningar. Vi har förlorat 2 eller 3 YouTube-kanaler och någon Facebook-identitet och sådär med 7000 följare och 5000 vänner och sådana här grejer. Mm. Men det kanske ändå krävdes det. Det kanske måste vara så. Det måste skapas en optik. Det måste skapas en grogrund, en förståelse för vad är det här för någonting. För till syvende och sist så handlar den här upplysningen om vad är det en sån som jag sitter och säger egentligen. Vad menar jag för någonting? Hur tänker jag? Kan det vara så här som man säger? Kan det vara på något annat sätt? Då måste en var faktiskt tänka till själv i det här. Och ja, som sagt, det är som det är och alla kan se det nu. Det blir allt mer tydligt och man börjar inga sådana här projekt med att välta den globala djupa staten utan att ha planerat det. Åtminstone 2 dagar i förväg. Så, och förmodligen lite till. Ska vi lägga till så ingen blir osäker och undrar vad jag menar med de här försöken till sarkasmer. Jaha, 2 fraktfartyg som har så att säga seglat på, till eller från Mälaren, krockar mellan Danmark och Sverige och ett hamnar upp och ner. Men den här båten är lite annorlunda konstruerad än Estonia då, för den sjunker inte. Den ligger kvar där och flyter upp och ner. Och det saknas folk, va, men på något vis så har man en idé om att man finns kvar då i den här luftfickan inuti då, och det kan ju vara så att det här kan ju vara ett väckande och talande exempel att det kommer faktiskt gå bra att rädda de här, va, och ja, den kan ju ligga, och det var ju en sån här båten som hette Jan Hevelius som låg och flöt där bra många dagar eller till och med kanske veckor utan att det hände någonting. Nu gällde ju inte det för Estonia faktiskt. Och ja, jag vet inte om Mälaren just i det har någon avgörande betydelse mer än att sjömän på högre nivå kanske tycker att det är ett grodträsk och det är fullt med yrkespirater där i. Ja, jag vet inte det. Det må ju vara som det är med den saken naturligtvis. Jaha. Regiondirektörer tjänar 93% mer än toppolitiker och naturligtvis så handlar det om Svenonius som vill ha högre lön. Nej, det gör det inte. Men, ja, med ett arvode på 142 000 kronor i månaden är Iron Svenonius moderat då, i Stockholm Sveriges bäst betalda regionpolitiker. Ja, så, och det är hon som håller på med alla de här upphandlingarna med då Karolinska och de här prylarna tillsammans med Filippa Reinfeldt och så vidare då. Och då finns en regiondirektör, Carina Lundberg, Udlepp, som tjänar 231 400 kronor i månaden, vilket är 63% mer. Och ja, vad ska vi säga? Ska vi attrahera rätt person för uppdraget som regiondirektör måste lönen vara konkurrenskraftig. Lönen är hög, men det är också kraven, skriver Svenonius i sitt mejl till Dagens Samhälle. Och ja, frågan är väl liksom vad som ska vara drivkraften då för den här
direktören i fråga då. Och jag vet inte riktigt om egen nytta är det som ska prägla uppdraget mest, alltså tillsättningen. Den mest egennyttiga jäveln sätter dit, den som är mest villig att tjäna pengar. Därför det blir väl, och någonstans också så här, är den mest villig att tjäna pengar så är den också mest mutbar i den meningen, om det så att säga vägs på det sättet. Det vet inte jag, jag är inte övertygad om att det är den allra bästa lösningen i alla fall. Det kan finnas andra som är bättre helt enkelt. När det gäller den här läkaren då, läkaren Ann-Katrin ska sen hänga ut av vad hon heter, men det där är ju lite sådär, ja, den makabra nyheten att den i mina ögon då mindre kompetenta Matti Sellberg får en forskarutmärkelse då, och så vidare och så vidare. Här, man kan säga den här typen av banal analys som hon gör i det här och liksom har ingen idé alls om att det här kanske var då, ja, ingår ett folkbildningsprojekt och att Mattis utseende kanske är valt med någon form av omsorg i det här. Och vad är egentligen de här vaccinerna för någonting då, och vilken roll spelar det här i för folkbildningen totalt, och har det här projektet överhuvudtaget någon bäring på till exempel ekonomi, eller har det ekonomiska systemets tillstånd, kan det ha någon form av roll att spela i de här sammanhangen som egentligen kanske är mer styrande då för utvecklingsriktningen, kan det vara så? Så det blir ju liksom, och det, så kan man ju säga, med det lämnar vi lite öppet för att någon måste ju faktiskt framställa, hon är ju läkaren här då, ja, måste ju också framställa läkarna som idioter, naiva idioter alltså. Så, måste ju finnas den räddningsplanka för dem nu också här. Alla kan ju inte vara så jävla moraliskt tappade så det liknar ingenting alltså. En del måste ju bara vara tröga i huvudet och fattar ingenting om det här med ekonomi, och därför är jag liksom extra irriterad när de här ska uttala som geopolitik och olika militära analyser och ja, för att tala om liksom frånvaron och förmåga att tänka på det här med skuldmättnad och räntekostnader och hej och hå liksom. Ja, det skäls, det orkar jag inte ens prata om liksom i det. Ja, det är lite sådär som det är helt enkelt, och jag vet inte där att räkna upp många, och många som har fel är bättre än en som har rätt liksom. Ja, då är det ju så liksom. Ja, vi lämnar det där trista med vem som gör vad, varför i den delen i alla fall. Men det, ja. Den nya kärnkraften kan byggas i Sverige på betydligt kortare tid än vad som ofta förs fram i den massmediala och politiska debatten, betonar en herr Sten då, och pekar bland annat på att utvecklingen av små modulära SMR-reaktorer alltså visat just detta. Under kommande 10-årsperioden kommer ett stort antal nya reaktorer tas i drift. Kanada ligger långt fram, och så sent som den 2 december meddelar kanadensiska Ontario Power Generation OPG att de tillsammans med GE Hitachi avser bygga en SMR med en effekt på 300 megawatt som ska ta färdig 2028. Det är en reaktor som ska byggas i grunden, är i grunden baserad på känd och beprövad teknik, då kostnader som hittills har kommunicerats ser också ut att vara konkurrenskraftiga, skriver han i ett blogginlägg. Och Sten upplyser om att såväl Storbritannien som Kanada, Frankrike, USA, Estland, Polen, Rumänien, Kina och Ryssland nu satsar på mindre seriebyggda kärnkraftverk som ska stå färdiga inom några år, och att detta är precis vad världen behöver idag. I Sverige skulle vi, om vi på kort tid vill, kunna bygga ut en kärnkraft som kommer att behövas för att säkerställa en stabil och fossilfri elförsörjning och som ett komplement till den förnybara energin, skriver han vidare, och tillägger att en byggtid på bara 3 år tycks vara fullt realistisk. Det stora problemet idag i regelverk och lagstiftning, och Sten anser att det finns ett behov av gemensam europeisk certifiering av reaktormodeller samt betydligt mer effektiva, heter inte effektivare, ja, det här med komparation liksom, det är så här, ja, betydligt mer effektiva tillståndsprocesser än idag. Även miljöbalkens maxbegränsning gällande antal kärnkraftverk behöver ses över. Utöver detta behöver en marknadsmodell som underlättar istället för att försvåra
ja, långsiktiga investeringar i systemkritisk produktion som är både planerbar och reglerbar. Det här med ekonomi är inte hans grej heller, alldeles uppenbart. Han fattar inte vad pengar är. Han kanske ska adressera det problemet först då, innan vi börjar med den andra varianten. Men i alla fall, när det gäller den tekniska delen för själva teknologin för kärnkraft, så är han ju hyfsat rätt på bollen i alla fall, och därför tog vi upp det där. Ja, Jan Emanuel Johansson anmälde sexuellt ofredande på Eneroth, och det kan man ju säga är lite surt för honom, för han har kopplingar då till då något bolag, ungdomshem, som har tvingats stänga efter larm om hot och våld då. Och Jan Emanuel skulle ju möjligen kunna vara en sån figur som, ja, han har kanske hållhaka på Eneroth, och Eneroth kanske visste att Jan Emanuel hade kopplingar till Per Nuder, som har kopplingar till Göran Persson och så vidare. Och Persson, han sitter ju inte så bra till, och med det avståndet till Persson med Nuder en person emellan, så sitter nog inte Jan Emanuel heller så jävla bra till. Och som sagt, han har haft några sådana här vårdhemsföreståndare, två stycken noga räknat, som dog i samma ålder. Det är konstiga former helt enkelt, fick hjärtinfarkt båda två. Och långt före den perioden män normalt drabbas av hjärtinfarkter också. Skulle man kunna säga en av de hjärtinfarkterna, som så vitt jag förstår fortfarande öppen och som en mordutredning ändå. Så det är någonting med det där som är konstigt alltså. Utan att för den skulle utveckla den saken mycket, men de som vet vad det är, de vet vad det är helt enkelt. Jaha, har Karolinska trampas i fladdermusbajs då, kommer då Ola Wong att uttrycka saken då. Och det är olyckliga omständigheter här i hans artikel. Och ja, vad ska vi säga? Det är olyckligt nu för djupa staten. Ola Wong är Ola Wong och expert på Kina. Och den bild som han har förmedlat av Kina är den bild han har förmedlat av Kina. Så. Och Nobel är Nobel. Så. Och det är inte mer med den saken. Så är det faktiskt. Ron DeSantos, han gör någonting speciellt med det här med, ja, så att säga, illegala flyktingar alltså till Delaware och Martha's Vineyard. Och det där är jävligt coolt gjort alltså. Det låg ett skimmer över Gustavs dagar, min sann alltså. Och vi tänker oss på 1700-talet då givetvis. Ja, och det är optikspel inför öppen ridå. Delaware är ju lätta grejer naturligtvis. Här är Martha's Vineyard alltså. Ja, där är Barack Obama har hus där i alla fall. Så alltså. Ja. Hör man illa så är det ju som det är naturligtvis. Så är det ju. Jaha, är det alltså en fördel att många lärare som ser en pedagog, är det många lärare som ser en pedagogisk fördel med vad, med alldeles för mycket störande element? Är det naturligtvis inte alltså. Och ja, man måste väga av det här. Och sen börjar det dra ihop sig big time då. Och våran gamla kära primära käpphäst kommer väl i dagen här nu snart. Och det är naturligtvis Elvira Nabolina, då centralbankschef för Ryssland. Och ja, han spelar ju bra schack då, Vladimir Putin, vad som kan utifrån vad som kan bedömas. Så han har nog knappast behövt använda något annat än riktigt djupa staten korrumpé i det här. Det tror jag han har klarat av. Och jag tror han är så skicklig faktiskt. Och då blir det naturligtvis tätare va. Det är inte bra om den djupa staten hade kommit på att Nabolina spelar med Putin. Jag tror inte han vågar ta den risken riktigt sådär. För det har ju funnits en hel del djupa staten i Ryssland. Det som man har klart för sig. De förstår också att hålla näbben stängd och inte ge tecken på vad man egentligen har för tillhörighet i de intressesammanhangen då. Det är alltså ingenting koordinerat med någonting annat, och allting beror bara på kulismer, då kallar vi det för. Och det är bara det. Det finns ingen planering, ingen strategi, ingenting bakom i det här. Regeringen i Peking tar ökat grepp om landets centralbank enligt uppgifter. Och flera korruptionsutredningar har inlätts mot banken. Bedömare varnar att centralbankens självbestämmande och trovärdighet kan komma att urholkas. Säger de det, säger de det. Ja. I förra veckan meddelade Kinas centralbank att de sänker bankernas
reservkrav, men uppgifter gör nu gällande att besluten möjligen inte gjordes för att centralbankens ledning tycker det var det bästa för landets ekonomi utan på grund av politiska påtryckningar. Politiken skulle styra ekonomin alltså. Jaha, inte tvärtom då, konstigt. Ja, att sänka reservkraven, vilket är ett sätt att stimulera marknaderna, gick tvärt emot vad banken signalerat bara några veckor tidigare. Jag som talade inte om innan då, det här var ju konstigt. Om det var så alltså. Regeringen i Peking har under det senaste året tagit hårdare grepp kring stora delar av det privata näringslivet med tillslag mot företag som Alibaba och Tencent. Känner vi igen de namnen, eller Karl Arvind, Kalle Blomqvist är de sammanhangen möjligen? Ja, hårdare grepp har också tagits mot finanssektorn. Nu uppger centralbanken vara den senaste institutionen att tas i örat. Kinas centralbank har grabbat åt sig operativ självständighet för att trycka igenom finansiell liberalisering och marknadsorienterade penningpolitiska regelverk, säger Esvar Prasad, ekonomiprofessor vid Cornell University och tidigare Kina-chef för Internationella valutafonden IMF till Wall Street Journal alltså. Han säger att idén om operativ autonomi nu kommer i konflikt med regeringens mer påträngande roll i ekonomin. Och Kinas centralbank, en av de mäktigaste världen, har aldrig åtnjutit samma självständighet som till exempel Sveriges Riksbank eller Federal Reserve i USA. Och med det sagt så vet vi hur det ligger till då, bara utifrån det. Och det visste vi ändå. Men banken har gott anseende och hög trovärdighet bland seniora personer i den internationella finansvärlden som det har talat med genom under åren då. Men i och med president Xi Jinpings nya maktgrepp om många delar av samhället kan ju centralbanken People's Bank of China tappa både inflytande och trovärdighet. Statskontrollerade medier i Kina har under de senaste veckorna rapporterat att dussintals korruptionsutredningar har genomförts med koppling till centralbanken. Utredningar om korruption är ett vanligt verktyg för att pressa institutioner och individer till åtlydnad. Tänk att de måste lyda då när det uppdagas att de är korrumperade. Att de inte får vara korrumperade, det är ju konstigt, vilket det har rapporterat om tidigare. Korruptionsskandal utredare uppges ha sagt till bankledningen att tal om en oberoende centralbank eller penningpolitisk självständighet inte tolereras. I oktober sjösattes en mängd utredningar mot olika finansiella institutioner och statskontrollerade banker i Kina. Utredningskampanjen inkluderar även centralbanken, finansregleringsmyndigheten samt börserna i Shanghai och Shenzhen. Över 1,5 miljoner regeringstjänstepersoner uppskattats ha straffats i Xi Jinpings häktjakt på korruption. Och ja, jag vet inte, det är ju rätt många ändå alltså, i de här sammanhangen, är det inte det? Det verkar som man har gjort liksom någon åtgärd för att bli av med den djupa staten. Skulle man kunna dra den till den tolkningen, eller är det en för vidlyftig? Kan det vara så? Ja, jag vet inte riktigt. Det är svårt att säga helt enkelt. Ja, och det är osunt beroende av energi från Ryssland, säger Ann Linde då här inför de här mötena. Och ja, vad ska vi säga? Man ska inte prata om varken Nord Stream eller situationen i Ukraina då. Varken Nord Stream eller Ukraina alltså. Och det är, ja, vad ska vi säga så här? Att vi utrikesminister behöver lära oss mer om energi och energiminister behöver lära sig mer om utrikespolitik, för numera hänger det ihop alltså. Vi är på ett osunt sätt beroende av energi från Ryssland, och jag som OSSE-ordförande såg hur detta spelar en direkt roll när man kan ändra priser, slå av på kranar och så vidare, säger Linde. Och ja, det där är väl liksom, vad ska stackaren säga, det vet inte jag. Det där är svårt alltså. Och vi ställer frågan varför det inte blir några immaterialrättsliga anspråk från Tesla på den här firman Ericsson, Nikola Tesla. Varför, hur kommer det där sig egentligen? Alltså Ericsson har ju alltid, Investor har ju alltid varit väldigt känsliga för det här med immaterialrätt. Alltså det är samma sak med den här jävla Amazonen alltså. Fan vad konstigt det är. Att den får heta så. Konstigt som fan alltså. Det är mycket, mycket, mycket märkligt. Jag är inte, blir inte klok på hur det här kan komma så alltså. Ja, det är ju lite eljest kanske rent utav, kan man säga, i det här. Och med det så skulle man väl kunna säga att vi har kommit ända upp på mållinjen då i de här sammanhangen. Och vi kan tacka för den inledning som har varit på den här veckan. Och det här kommer bli dråpligt dramatiskt, skulle vi väl, ja,
eller dramatisk dråplighet kanske när en sån som Ann Linde dyker upp. Vi hörs igen på onsdag och ni ska ha det största av alla tack. Och risken är nu alltså att det blir rätt så turbulent. Så håll i hatten nu alltså. Och var lugna. Och tänk på att det lönar sig att tänka en gång till angående pedagogiska metoder. Om man vill nå gehör i det här. Det är inte hämnd eller blixtsnabb nytta som är den bästa vägen till långsiktig hållbarhet. Det är inte det alltså. Aldrig. Med det, kära vänner, så tackar vi för idag. Så hörs vi senast onsdag. Så önskar jag en trevlig måndagkväll. Hej!